God kvöld og hjertelig velkommen til Valfund. Dette seneste frutjakvøldet undan kommunevalgen som verer torsdagen. Dette en Valfundur som velfeløyne i Klaksvær kommune og Norrløse Skipa 4. 5 årskifte vi om 8 evne og vi noen ombøye for kun flotjen være av skronne. Og så vil også komme at høre noen velevne som ikke slipper å være parster av årskiften, ber bådskap søgn fram. Så snart slipper velevne som stittlet opp til Bøyrasvalget i Klaksvær kommune til årene og i kvöld. Evnene i kvöld eldre øke, vinnerløyv og havner, bojarplanlegging og omkvarve, bøten og ung og mentan. Her og ønsker avhørere til en avgjør som stitakerne har tidligere vekkene korona- og smittevandan. Men tid her hjemme, de kunne sende spurninger av telefonnummer 22 1991. Til hvert årskifte ender vi spurningen som tid sendte inn. Vi vil ha høyta atikon om at støyla tikkara spurning til et avvist velevne, ikke til et velevne i hver panel. Evnene og brøy i kvöld, og tog hava velevne finner på om og blevet tvinga, kan man säga til, å velge bort og større rikvinne av økene som ligger under dem av oss evnene. Først og velevne det langt til røyer til årskiftet i kvöld, og evne eldre øke. Gunnar Vitskjeld og Folkeflokkeren, Gjersva. Takk for det. En eldre øke var lagt ut til kommunen i 2015, høtt vid Elspe Lutzen, som var øksløyer for heimatjennesten i Norrøgjon. Og i Nekvar, og hun legger lunnar under til å gå i heimatjennesten vid her i Norrøgjon i det. Hun gjør det nekfri å hjelpe på heimabyggvande folkene, som stod i bøylista til å komme inn i Røktarøy, å byggva. Hun hugsa også nek om å hjelpe til dem avværende. Hette var gjørst ved at hugsa ut ur boksene og å finne løsner, så at folk kunne komme og Røktarøy til rekkelig omlatting. Heimatjennesten Norrøgjon var mittelen til første førjen å sette folk som evne demens. I langt for 20 år siden var folk sendt til Danmarskar å få seg utbygging innenfor demens. Stort at han var skipa for undervisning av størrelsesfolkene og i heimatjennesten om dette evne. Några få ersättningar var lät upp det till halt Boatrøð till heimabyggvande folk vid demens. Hette vurskja var sera gott husgrot. Nek folk kommet i det til halt i Jøknarni, og nu var det mulig å komme her om kvöldanar. For omlai 12 år siden var ergo og fysioterapi dølten ved noe virka setteversk. Dølten heldur til i tjattlaren av sambulden og heinon. Tøyen færren. Karl Johansen, sambandsflokkeren, Gjersval. Og i 2020 gav 2-3 millioner setter av til eldre samstarve. Hver av som kronen helt sikkert vel ondt, og vi tar ikke fullt ondt ved at jeg sitter at han peningen til eldre. Men med den at skal vi ha opplysninger om gangten av en arbeidsplass, så nytter han ikke å ta seg ved løyere og andre som starvast av skrivstånden. Jeg har ta seg ved vanlige folk som starvast det og natt. Begge vet tar vi donner til arbeids, og sannlig øyne tar vi av frøy og litt sova. Jeg var klakker i romstøvner og vantande viring for tar arbeid. Akkurst heim trønger alvorlig til avbøder og startfolk som har rennet til løslene og en behov for å få helt banal ting til røktene kjepp. Som sambandsflokkene får avbød og i bøyren etter vele, så holdt vi at eldre samstarve skal opp til ettermeding. Kommunene er omsidt i eldre øyne siden 2015 og nå trønger til ettermeding. Spårningen får vi nøktende tjeneste for de 2 millioner som eldre øyne koster oss. Kunne vi for så mye opp at få litt av tjenestene eldre øyne opp av et hakre sti, og så må øyne settes gang da å skifte oppe og nere stå vi ut ved tøyerhøskende Røktarøy. Du skulle velge lista B. Gjersval, Jakob Mikkelsen, ja, takk for det. Vi får vel bare slæver i en rymlig kommune. Vi skulle ha plass for Øtlund og kunne roma Øtlund i kommunene. Det akkurat skilta, vi tar vel av akkurat eldre borgere. Sammansettet minst vi brøydes alle tøyene. Og vi får flere eldre folk. Vi får tørve Røktarøyens plass. Det tar lenge tog i løten jeg bor til å slippe inn i Røktarøy. Vi vil gjerne ha sånn at folk i hjemme så lunsje som tilber, så lunsje det før 4 og få til nye røktene som de kunne få hjemme. Men vi skulle også være klare til å ta med dem til det ble avhjelpen, så vi kunne løyve dem inn i Røktarøy så kjør som tilber. Vi får også ha tørre av eldre i byen, og det er viktig at vi får undre bitte eldre i byen til de eldre folkene. Samtidig har jeg også nevnt å bytte
Vardarøybor som ligger tatt og bedre røktarhøymnen, så jeg sier at til mulig også når jeg bruker at de tjenestene som røktarhøymnen hava. Vi skal gjøre om sånne gauar til starføltene, så jeg sier vi kan hava kikka i starfølt til eldre i alle tøyene. Så hadde jeg også når jaunan skulle ettermøte og gjøre at det er nye justeringene av eldre. Tøyene fer. Gjør så vel Jekvann Skårheim, Kjølstøyre. Ja, det har vært medelig spennende. Jeg har vært pastor av Lørslene for eldre og Norge og Lukasvinda på Ivetidje. Og jeg må si at jeg har funnet når vi hadde langt her, og vi begynner i eldrøysene, her i selv var ute i vidtjei alle heimene og alle starfølsene, og fikk innlitt fra heim og starfølsene, vi tar med erbjørn som de arbeider vi daglige. Her gir meg øyne nekv i samband med det arbeid som øyne gjørs i MDH til sørste tøyene. Vi har sett nekv versk, nekv forbedret, men det øyne nekv etter. Og det neste stiget som skal tekas nå, det at få en haksenormering. Nästan alla ställen är det en stor tarver av starfølsene få bedre tøy, av de tar brukare som eldre heim og tøy det tarver av hakrenormering, og øyne få fleksiblere tjenester til de eldre borgerne. Og tøy færa vi til kommande velskøynen, jeg sitter særlig folks eldre ikke, det har vi gjørst okkara velskra, og det færa vi det gjøre, nå tar vi har valgt etter om ikke lenge tøy. Takk for det. Så det Jorunn Høgnesen, Joel de Gjørsvel. Ja, takk. Ønsken skal stora fyrir at gjøre skamal. Alderen kommer ikke ønsomadler, sier det gamle, og rett av teg. Flere nå en høyere alder nå enn før, og vi vet at det som alderspersker øsne vekser i Klaksvik kommune. Og til så imisk går så vidt eldast, og tog skulle tilbøyene til eldre i øsne være imisk, alt etter tørve. Og vi skulle være virkjøn som langst, men så krevs det at kommunen begge har tilbøy til likanlig anvending, og så øsne til sosiale samvær. Öll hava bruk for tryggleika og nærvære, særlig ta orskan minkar og tørveren av hjelp vekser. Og en framkommen kommune skal ha imisk bostier tilbud til eldre. Her bofalskene kjenner seg heima og selv kunne skipa som gerand sted vi en hjelpar tilbøy som husker til tørre tørv. Vi tar gav røyntre Klaksvik vi eldre utboen, og til røyntene skulle vi bytja vågjerja. Tøy skal en gauer og visjoner eldrepolitikker årast og settes til gyldig i Klaksvik kommune. Og kun tørvar en politikk som røkker mångar fram i tøyene, og tøyen byggven affær i gongt. Tøyen færen, takk for det. Neste Baro Lydersen, framsøkt, Gjersvel. Takk for det. God kveld. Eldreøyge et viktig evne til okkon. Det folkene som her, det folkene som har Ginge undan okkon, hadde folkene som har oppe alle okkon, og de har fortjent det aller beste. Tog det nok så enkelt som det i det, at vi skulle ha nekv hakre jottan enn hva det i det. Det var omma på en korskjane færen, hun bor i nyrrestov her ute, og da vi var i vidtjei, så var ikke at så ikke bortsett fra at de runde, de som starveist her, og de megna ikke. De rønte, men omkring det så hastar det, at de klarer ikke, vi mangler folk. Så jeg alltid etter hastar ser han jeg, jeg vil se det flere folk i starv, så at det kan bli bedre. Vi skulle også ha flere plass til de eldre kjøkken. Det folk i beste aldre som bensjen til de til arbeids. Du kvært nå hvis mamma dotteren eller akkurat. De blir sjukrammeldt og de blir stresset. Vi må hava hese folkene i plass, så at det kan bli godt for alle parter. Takk for det. Tøyen færen. Vi har nå hørt til kun 6 velevne som stiller opp for flokkene til kommuneveldet torsdagen, sette år og nøker av økene, eller skal vi si, malen under eldre økene som tid at halte at fokus skal sette seg. Og et som ganger etter tørveren av bostøven, og tørveren av normering og tørver av pengen. Begynner vi til bare, du sier at hakre jottan til eldre øke og flere folk til arbeids. Hvordan atler du om du vil parster av en morlota i Klaksvik Arbeidreie? Jeg sier ikke fyrir at dette kommer enda. Jeg tror ikke jeg spørning. Jeg setter spørning. Ja, jeg kan det da, og be om innlig det vi kallte det kostet i at reka eldre øye, og det har vært øye høyt tal, og vi har snakket om hvordan det skulle gjøres. Jeg vet ikke hvordan det fungerer innan hos her Norge, det skal være ærligere, men det er ikke løgnet i at jeg får arbeide for at det skal brøytast.
Det är gott, det är ordentligt gott. Det har det gott, men vi må huska om Men bara kvart är mest attråkande i det. Vi äldre inte. Jag har alltid att starfolk, vi må ha mer starfolk. Och hvis jag kan komma åt att säga som inte något i Jan, det är att byggningarna som det huset står i där. Nekva de är ju öliga gamla. Ja, så det är äldre öke ska det skulle vara starfolk och vedlikehåll. Karl Johansen, kvart är det mest tydningar innanför äldre ökelötna? Det mest tydningar mest halde jag är att allt äldre öke som det är vi tidigt upp till eftermiddag. Vi är farna från 45 miljoner och tar vi det uttagna upp på 22 miljoner i år. Och i halvtid till att han har 5 år så ska man lyckas som täcka samman och joggningen allt öke och tosa vi ta vanliga arbetskvinnorna eller att han som arbetar i öknen och veta om pengarna som vi brukar 20 miljoner vi har brukt rätt. Jaron Högnesen, du vill ha varit det? Ja, jag vill säga att vi tar störligen törv att ta imon som inte är byggkvinna för att röktarheim, till det alltid ska vara det sista att du inte mäknar själva ta, men att de som byggva få en bostad, en vartan bostad i en äldrebo, att de får ha sociala kontakter, att de som kommer in till det har tog av vet att de och de skulle bestämma vad ska hemma jobben göra för mig. Har vi bruk för att gå en tur vid henne så vet det som ska hända det. Ja, först kom så gick man. Kom vi helt till själv. Ja, jag såg det så att det är nökers insatser som vi måste göra mer vid till öka ta växer vi i utrustning och det är vi kräver att få mer röktransplats till 15 folk som stannar akut på bylista och så ta förebyggande arbete i samband med fysio och ergoterapi så och omlätning här som vi kunde ha följtsne att vara byggva hemma som långst så det är det som det äldre inte. Jag kan skola. Ja, det är just ölen ekva äldre senaste Arne. Vi tar också bara Klaksvíkar kommunen lägger 12 miljoner eika i äldre än det som vi får åter från landet någon. Det är tror vi tar ett inch om att få tjänsterna upp. Det som är fokuset från nu och framåt det är allar först och främst hacknormeringar. Och det är tror att vi vet att det är starkt som blir ut i äldrevården. De renna för att nå att ha dagligt det och till få brukare som sitter i äldrevården inte till att omsorgan som det kanske kunde finnas. Och det är en avbjudning och det vill vi välja och vi vill sätta fokuset bäge till att man får hacknormering men också till att man kan göra flexibla tjänster. Vi har runt också. Men har det svårt en troploge i flera? Ja, det är en troploge, jo, men vi har också just det att vi har hackat normeringarna av öllon hemmen. Syndre imiska hemmen finns ju allt efter hur omstört det här. Men vi har också just på imiska mat. En mat är det lömmes att vi har hemmen vonna har vi teach alla vaskningar väck från starfolken. Nämligen för starfolk skulle få mer att samma vi brukar någon. Vi har också just det att vi teach mat till att göra mat. Starfolk gör mat är det har vi teach väck från dem så att det får mer att samma brukar någon. Och det har vi just på imiska lossner så att man vill hacka normeringarna spärkligen. Ja, men en är troplogen öliga stora, går man själva? Jag tycker det är öliga områden att självfästa, att man självfäster samman med borgarna och också tvärfackliga, att det är bäge innanför rökt och innanför vänjning och innanför rehabilitering, så att vi som politiker och lösla kunde fördela penningen ganska bättre, till utrustningen skyndas växa och till öliga områden bäge som borgarstjärn nämner, att normeringen blir vuxen, men till också öliga områden att pengarna blir brukter till borgarna och inte till utbyggna eller omsättning som var en avbjörning till det lärda landet nu. Göran? Ja, det är just det. Jag har alltid att vi ska ansätta att vi inte ända i en rocknjärsk politik vid de gamla. Och det är här 15 minuter och så att 15 minuter i ett annat hus, 15 minuter i ett annat hus. Det är inte nog till de som har bruk för omsorgen. Det är lika bänken till vi kommer till färden utåt. Och det är inte rätt att de sitter bänken hemma till sig själv. Ja. Och det är inte bara de som är bänken, men det är också en tjej till starfolken affära och vi har folkne och så sucha att de hungrar efter att du kan sitta en liten låtjalt och tosa vid dig och göra en dräckamon men du varst som starfolk att du ska skunda deras steg till nästa. Det är inte okej. Jag tosa vi en farnevike hon säger du sitter 15 men hon får ända ner 12 minuter. Det är alltså i slange. Ja, hon ska väl in i join här. Jag tycker också att en pastor som är medel är viktigt det är också att man huxar om startfastarna. Också det att brukaren för det bättre det inte vet allt och det som ända mal i äldre tjänsterna. Men pastor är att också tillträcka för till äldre tjänsterna. Startfakt är en avbjudning. Det är att få mer virring för time startfakt som arbetar i äldre att man visar ta en virring bäge vi att göra dem goar i dagligdagen
att ha ordentliga startfolkar rökt, men inte minst också en lön som försvarar sig emot till en öke som annars är ett underprioriterat öke av lönarökt. Karl? Karl, du... Ja, tas med, jag har nämnt flera för det eftermätning av äldreöken, och ta 19 blev vi att spyta mer miljoner, och vi må veta vad vi brukar pengarna till. Och må vi ta och öka om röktarhamnsplats. Vi bäg uppstå och nyrstå är ett randen i utsliten, så vi skulle bygga nytt röktarhem, och vi må göra en uppdelning av att röktarhem här är röktarpatienter och samboiler här är folk som høyre hemma av samboilån. Du kan ikke blanda allt samman av röktarheimen att bara en som är nöklanda klar hur de kan ta sig ut i allt är hittigt dement. Jag vill säga att i måntiden nyrstå och uppstå. Nu kanske folk kunde få att det fätan av att vi klarar av månader av norra på hemmatansa öjer nyrstå och uppstå. Det är inte. Det är landet som öjer hattar huset, och tog är det och uppgåva och landsens uppgåva inte minst. Att kunna komma vid pengen så att vi kunde föra vojar till att i att för sjukhus hade varit fantastiskt hvis det finge karmanatriat till att bruka sjukhus och vik sjukhus, men så är man också kunna finna ett nytt hem, och det är alltid att landstyr ösen i spela vi ju så att vi kunde få en bättre omkvart. Det är samtidigt Karl att omkvart är närstå uppstå är vanligt. Jag går med att takta bara så kan jag. Jag har alltid det nämligen att det är området man styrker hemmatjänsterna. Det är här som några borgare vill bygga som långst. Det vill jag som så inte inna en stone eller ett ätlesheim för en det högst nejot. Tror vi är att det är en styrke hvis vi får styrst om hemma rökterna och uppnår mer här. Ja, och så bara är att det är nekv av de äldre som är för att svära för sig. Och då ska allt göras det samra vid tej, plus tej inte så inna hemma hjälp och kvar det var törva. Och allt rös annars till hemmarökterna till det. Och om några få år så skulle vi ha 24 plats tök att rätt ta med nuvarande 42 plats plus 8 omlattningarplats. Vi skulle ha 24 rätt. Bara. Nu tror jag att uppe står vi ner står vi och att det är inte vi som kommuner som öjar det. Nu har vi gingjas in här, och jag håller det är viktigt att vi som kommuner, så som landet och i byggningen, att vi kan få in och så sätta några krav. Jag har ju flera år så att brandhorarna in i byggningen är faktiskt bundna. Det är bundna fastar, så händer något, så fungerar det inte. Och jag vill säga att här har varit folk som har runt att skruva på det, och det har varit just och när det var hade folk var i arbete. Men senaste var här, och det har varit nu för 10 månader så igen. Det var startväck bundna fastar, och här håller jag kommunen vi då har arbetat för in och se av landet var ska vi gå tillbaka inte att huset inte är tryggt att de gamla. Jag kan då släppa svära på det här, och så får vi till den första spåringen från Hitchara. Är samtidigt då att vi har haft det här i tillfället så är det öle viktigt att göra varsvita och snö för det. Jag har väntat det kan visa där. Och ja, och det är viktigt att göra varsvita för mer och kon så är vi kan handla på det. Hvis vi inte får vita det så kommer vi helst handla på det. Men det är jävligt viktigt att sluta karma i ordan. Och jag vill bara visa en från här. Vi gör det också till äldre spel vi sätter vi talar med landstordsman du måste komma vid en lös så är halvbär längt fram i tøyna. Vi bör ju antingen om att få 30 miljoner det kommer kosta att bygga ett nytt hem eller att vi finker hatta hem. Men det finker ja, men till nu är det så inte landspolitiker det snurrar sig om. Det är kommunalpolitiker, och han får det halta kon till. Här kommer en spårning från Hitchara, och jag tror att han är till alla flockarna här så är det bäst han öjne vi taka och i hässon ötsnon. Och i hässon ävnon orsaka. Till alla flockar. Öll säger sig vilja räfästa äldre öke, men är det tid sinna att jotta nej och futchingsna till tej atök som fack kunlöjtjen av äldre ökenen och i norrökenen mäler till. Det är en ja nøyspårninger, men till släpper sånt till att säga och lyssna mer än ja eller nej. Vi börjar vi bara hinnan och så ändrar vi till här konva, men bara lyda sig framsagt just väl. Därför I håller det att hvis du inte lusta efter de fackliga folken så är det inte grund för att utbygga folk. De har lärt till att tingene och så må vi lusta efter dem och ja, är så nöjt att sätta pengar i allt det. Jörn Högnesson. Jag är östen söndag till det och det ska göra samma vi fackfolk och brukaren. Jag kan skåra. Ja, jag håller det viktigt att få bäj fackfolk och startfolk vi. Det gör det då sen att vi låter lossen för äldre. Vi brukte bäj brukare, vi gjorde kanning med brukare, med startfolk och vi avvärande och ösen vi fackfolk för att få det bästa tjänst vi kunde få. Det ska man ösen göra för att få en tjänst framåt som är huvudstad. Jag kommer Klassen. Ja, det är bra samtidigt. Det är viktigt att vi får se för när vi oavsett vad det vi tar oss om. Och I allt nämligen eftermedlingen är så väldigt viktigt så vidare vad törven är.
Karl Johansen. Så skulle vi ta serfrøringene vi, og de største serfrøringene er de som det og nått av heimen og passer til gamle. Og her har vi nevnt av flere ferner, vi skulle inn og ettermeta og vurdere, bruker vi pengene rett. Det bruk for mer penger, så selv så setter vi det av, og vi skal revfeste eldre og ikke ekvelig høyt. Og kommer vi kjent. Ja, jeg mener avgjørst at det skal gjøres ved mittelborgere og starfsfolk og løsle. Og hvis man husker om til nesten holdt 300 starfsfolk innenfor eldreøyde, så er det veldig områdende at alle starfsfolkene være hørt og tidsen para østene rett faglige. Nu är det allt samt, så hvis tid så till en morlota så hej jottanen till äldreöde i Klaxska kommun hacka månader som är skilja länon. Det må mesta at okkurs anna må vujtja til at sjående vi kunne alltid for å diskutere inntrykk og utvarsler også framveis. Men det en spårninger om rævfesting. Hva tåser vi om? Tåser vi om 500 000, eller tåser vi om 5 miljoner, eller tåser vi om 30 miljoner? Og dette skal svære stort, og vi får øvda med nå. Gå med. Alltså hvis vi huxar om det äldreöds blev lagt ut i 2015 så lade de 30 miljoner och nu närkas vi upp mot 40 miljoner. Ja, men det som tog ett 8-3. Ja, men det är tryckt det lika så näkt till man ändå skår öch nu det li ut till kommunen och 6 tjejer att vi kan ska dela penningen övervisa samstundes som vi öcha jottarna. Det är det samma som jag har sagt flera för när vi må in och kanna brukar vi pengarna rätt. Hvis inte brukar rätt så rönar vi att omprioritera så att vi dittar då står upp för samma pengar och det bruk för mer pengar ja så sätter vi mer pengar av. Ja, jag är aldrig väldigt trobult att se det till eller se jävla nöj. Vi måste ju gå törv ner först och främst där vid. Men absolut är villig till att färra längt för att upprätta äldreöds. Ja, det undrar mig inte ösen ju är churchen där nu har vi hört Karl efter det. Sambandsblocken är kanske på att de skulle spärra och få intöknar längt ner, alltså intöknar till kommunen längt ner. Men samtidigt säger man ska upprätta ett öke. Det har vi ringt att få tingen hänga samman. Alltså det har visat sig bara efter att det är inte mismatch i mitten vad man vill och ösen vad man säger man för att göra. Vi har upprättat ölen när vi har sett toina. Vi har kostat nekva pengar i äldre för att bättre om tjänsterna. Det vill jag att östra framåt. Men det står ju som en rävfästning. Det har vi klarat och det får vi klara östra för. Ja, Ron Hagensen. Ja, vi skulle kostur eftermäta. Och vi tar två alderspackar nog som vi tar som äldre någon till 3 plus och 4 plus. Jag har vi skulle hitta kvar i mest törver av pengon och vi brukar första jottarna som här som det mest törver och så gärna kanske må vi lägga sin rätt. Bara. Ja, stort att länka jag vet inte. Men jag hade skulle hitta ett och Gustav fungerar nu och tosa att fram kan man kan göra för att effektivisera. Men det är inte lögna att göra en akutliste som har prioriteras som nummer 8. Karl Johansen, du får så att svara på det som borgarsjön säger och så är det inte omfärligt. Jag skiljer skvär och jag kan finns det fra att sambandsblocken vill spärra och nyvrafest och annat. Vi säger bara att man sätter 6,5 miljoner av till oilöver i en år så kan man inte färra upp om 100 miljoner i oilöven. Man ska hålla sig till tar oilöver som man samtycker av en fotjaratland och inte bruka mer än det. Vi tar inte snack om att spärra ett nyrafesta. Bruka tar pengarna som man häver. Nu är Karl kanske inte över till att finklas inte vid töl någon till man just nära för nästa rond. Men jag brukar tölen som ligger hemma så inne i chat här. Karl är inne ja. Ja, det brukar tölen som till lagt allmänt ut som är godkänd av spekt. Karl och sambandsblocken kort på det att det skulle lacka intöknar. Alltså det skulle ta av intöknar. Men det äldre ju kräver pengar och det kräver till att vi skulle räffa så upp att mer. Då inte switcha att det är möjligt att göra bättre ting. Nu flottar vi dock ner att ta om footing och pengar och så nu kommer äldre. Har släppt du inte Karl och jag kommer att tacka till uppe i flöjen och ner uppe i Ångstaden. Jag är färdig att tacka dig för att det var vi till detta ämne. Jag har bara brukt tölen som ligger hemma till Jakob Mikkelsen och Jekman Skårheim och Jørgen Høgnesen och Barbara Luthersen. Och nu färar vi så till här och vi skulle ha en stittre röve och jöknen på en väg. Och den första att halta röve till Sölva Jansdötter Johansen och hon ställer upp för Fackaflotchen Gersväl. Ja, hej dit. Jag heter Sölva och jag har valt att bli om fram till Borasal i är. Och en årsång till detta att jag alltid bruk för nutten anledning till Klaxska kommunen. Jag är en kvinna vid Nekman Götnon i Eltnon och reis inte att träcka fram och taka apert. Som utbyggvind bachelor i födsel och hälsa är det inte löj att detta speklas utan en kvarter i mun hjärsta man. Jag är inte klagsök, men här är det östen manklar.
Jeg ønsker at Klaska kommuna skal genga 8 for å ræfeste folkehelsene høyt og øtlom vi får undergjøre. 8 nå skulle virkande uttrottar og fritidfelle hava gåa karmar så dessa alle borgare i kommunene hava nekk fjellbrøtt affæra og genga til. Kommunen skal somløs hoksa helsefremjan inne på Atlanta, badnagarsøgje, skoleøgje og eldreøgje. Her hoksa jeg fruøgje legge opp til rørsle og at det først og fremst skal gjøres en iverordnet mat og måltidspolitikker i kommunene så vi kunne byrja menna det ymseøgjene. Til ser torfor som nytt vel inn å lova godlegrønne skauer, til åttere lova og et annet førutversk. Tog all det at øyneste vi visste kan lova om du velger med at det herlig trønselig vil lykke alt av nekvån økene kommunene, og at jeg må og skal få oss rett lærer med sitt håla og nekva skipaner og verskatlander. Så vi alt truvas vel i Hamsesnalva. Takk for det. Sølva Jansdøtter Johansen. Og vi færer videre til den neste personen, den neste velevne som skal flytta fram røve. Det var finne 30 sekunder å få sin båtskap ut. Det ikke nekv. Men de regner seg. Den neste øyter Gunva Trønderdøtter Johansen, og hun slår opp for januarflotjen. Gjersvel. God kveld. Politikker snur seg om ræfestningar. Mine ræfestningar at heldre enn til dømsa for under spjalland nå, så gjøva verande stånen som om okkara bød og eldre til å ta imot tørva. Begge av fysiske karmaner tøyerhøskande og virelier, omframt hakre normering, så starfølsene kunne gjøve okkara yngste og eldste borgaren til nærvær og tøy som vi forlanget avdømmen at det skulle. Ræfesta å få bygd uibøver til begge folk og i alderen 30+ som kommunen hever høymel til, omframt å finne i le samstarv i bytjefela, her kommunen legger lente til, så at alle borgere i ødelen aldre kunne finne et virelig høym til en prøys og til mekna av gjalda. Ræfesta en meterskipan i Folkanskolan, så vi trykker okra skolabødnen mennande og helsegangkost i skolatøyene. Hekta og anna og i mine personlige velskra og velskra floksens vil jeg arbeide fire, sette krossen vi Gunva Trønderdøtter Johansen allista seg. Takk for. Takk for det, Gunva Trønderdøtter Johansen. Og vi tar 8 velen jeg træt som skal flytta fram en røve vi en grøy om båtskapet oppa 30 sekunder. Han heter Sven Dahl, og han stiller opp for Kjølstøyre Gjersvel. Hei, god kveld. Seneste 12 årene har vi sittet i skolasøren Folkeskolen Klaksvøk for Klakska kommune. Her har vi tog vi til å lage skolene sammen og finne ikke henne flotte skoler. Noen av malene og jeg vil arbeide vi, om jeg vil aldri inn, at Anna og 3 bytstid av skolene skulle fære i gang som skjøtast, og øker rundt om skolen som skolegar, ljøs, asfaltering og anna skal i gang bøyna vei. Havna og vindjøkje skal ræfestet høgt, så alle 4 Klaksvøk kommune, begge luttlar og staurar, kunne åkna seg vindestikker og kunne mennast og veksa. Fjöldbrott bostadmølegar, så alle kunne sette bygg for Klaksvøk kommune, begge ung og eldre. Liegjer av vevum og bygningon, og bøtten ung skulle få et flytjarkost av 20 kroner, så det gjør slaktar seg til det gjør en parster av flytjarløven i kommunen, og samstundes gjør vi til en fortsatt latta til badnafamilien. Tøybedringen setter kross for Svendal, allesta det torsdagen. Takk for. Takk for det, Svendal, som altså stiller opp for Kjølstøyre. Og nå får vi videre til Anna evne i åreskiften og i kveld. Hetta evne eldre øke og et størst evne, så hetta evne ikke en minne. Iveskriften øyter Vinnerløyv og Havner. Og den første at kommer vi gjennom båtskapet om hetta evne Atle Justinussen, som stiller opp for Folkeflotjen. Gjersvel. Takk for det. God kveld. Kommunen skal alltid ha tøk vinnerøker. Utbygging Norrhavnen og Fristetonlar. Norrhavnen ble en suksess. Vi tar nekva vidtjaner og gjør hun her omframt av størst allat virksomhet. Norrhavn skal utbyggas. Vi skulle gjøre knusverk i annon, så tilfær at det kan kjøpes i Klaksvøk. Vi skulle ikke lette akkurat flotte notter ved Grøvbrødet. Fristetonlar skulle borras i Norrhavn. Vi får flere flor i Øtsmek. Vi får langt kajena. Vi får større fristjorske. Vi løyer etter selge hese fristetonlar, som nå må borgar og vindløy av Øtne, at kjøpe tilfær og til slett leie. Vi får størst øke på landet av Norrhavne, som vi skulle bjøve ut til staurar og minne fyrtøkker. Søletorg ved Badabreggene. Søletorg skal gjøres ved Badabreggene, allmenne veser og Badafellagshus. Badahildene Borgavøk. Her skal gjøres Badadrotter og Badablås og nødja Badabreggvar, og innsiklen skal gjøres gauat. Økene og stonker skal kjipas bedre. Vi gjør at høym og gaua sømtra stonken om. Ballaharbridgen, her ekninga skal nere i serning stante,
Tog är en felagslösning att finnas så hösten i 2021. Kajkanter i alla kommuner ska upprafastas, tryckta sig ska göras, så tryckten att kommer i hasset att ta så liv och virka allen kajsyn. Tack för det. Så Janne där. Elian Einsson eltørstitlar opp for sambandsflosjen Gjersvall. Takk for. Av Heimansøyden Klaksgar havn vil opplyst av dag 1930 meter av kai og mulighetene større. Jeg vil arbeide hardt for å røtja og branda Klaksgar havn. Jeg vil arbeide hardt for at kommunen kan få flere inntøkker ur Klaksgar havn. Hetta hever påstå avvirkene atler tjenestefyrtøkker i kommunene. Og en tømmer kaikanter det samme som mister inntøkker. Tog det lite håligt att veien tøm for skipen, ta skip og bater i Klaksvik, annars det til fiskeskap. Og mer hostet til okken at havna rundt om okken har iverhallet okken og få godt dobbelt så nekva pening inn i havnakjelden. Høskan kunne være spørst hvert 90% av Klakskarhavn. Årsøkken må være at kommunene ikke helter til å være tøytning at selge Klakskarhavn som en omskipingar, omveldinger og vedlikehaldshavn. En annen årsøk kanskje at hun skamma seg sjølvere, så løy som kaikanter misrøkter og tog ikke vil bjøve fremmede skip og hente en standande målegan. Kommunen legger større dent av markledes atlaner så som spilleland. Takk for. Og så det Thomas Leirvik, Janne Flokken Gjersvall. Ja, god kveld av mål. Jeg har sittet former i havna og vinnene siste velskøye, og jeg har fekknast at vi har kunnet gjøre større brøydinger og større uiløver i vinnene og i havna medan jeg sitter. Så kunne jeg spyrja hva det vi har gjort? Jo, 14 dager etter at vi tok iver, da var det nødt til batabrikkene ordre som skulle ligge i Klakskarhavn. Vi har gjort vinnene og på Borgavøk, og til bare en byrjan, vi kunne nevne flere. Mitt mål, man vil valgt rett til at arbeid vi gjør samme løste, standa Klakskarhavn, standa vinnene i bøynen, og ikke minst at stola under hvis det vinnefyrtøker som atla at gjøre, tenker seg lot i okkar vinnløp i bøynen. Det er ingen løgna at alle vilja hava en nødja Norrhavn, eller lønja Norrhavna, og til er okkar mal, og til en planer som vi har lagt ut for Grøn Arnsjøen, at man gjør et avtale landsverk, at grøt kommer ur tunnelen Norrhavn fjall, så fer at har Norrhavna, og her vi kommer vi til kommunen og gjør en kaikant. Vi vana at det skulle være i år, vi sett 20 millioner av lentamålet, men det er verre at det er utsett nekka, så vi satser på, kommer til år, så vi i gang til Norrhavna, og allt annat gott vinnløy på inn. Takk for det. Tøyne feil. Samuel Peter Grundstøtter for Kjølstøyre Gjersvall. Ja, god kveld. Den parten av vinnløy havnare som kom mest samband vi fram i batabrikkvarna fra standfærskipen sammen under stengrene. Hetta er røsje som der unga prioriteringar vi haft og sendt for tørne. Ringast den til vi bollafabrikken tilkomne meng ungar eldsaler arbeida under vannviruslig omstøv. Herren fram til bollafabrikken skamblettur for bojen. Avvasan hvor det var avbyggningen vi først og kjønnelig forfall. En lagfrøyslig notat fra 2019 er grøyt etter tar som øya skolan her som øya å være av bollafabrikken. Jeg vil arbeide for at bollafabrikken kommer til høyre og ære og at kommunen blir en virkelig visspillere. Dette kan gjøres via kommunen kjøper seg inn i overhatten av fabrikkene for en symbolsk opphatt, setter en stand og løyer den ut løyerne for en somløs symbolsk opphatt. Enda løsner vi for at bollafabrikken omskapes til prøye for dere boi og arbeidsforholdene til dem som virka være fram ur gau og virlig. Saman fram og godt vel. Så det Anfen Hansen, han sitter opp for Kjøvelde Gjersvall. God kveld til Anders Røymar og god kveld til dere selv. Vindløv og havner har en vindløvsamfunn som Norrøkken til. Det er just okkara kai og havnakantar og landstenkta vindløv at takka at okkara samfunnet er skapt av sjølvbjarkne og rei som vi okken bor. Min hoksan er at en blåmand vinna saman med en blåmand borgaratrivnad skapar okken beste livkår i okkara kommun. Borranon at li er at arbeid fyrir at opprast rævfesta ved loika halte av havna og vindløvende kommune, økja om arbeidsstrikt og arbeidstrivnaden ved havnaløyene, menninga og granskningar omkvar ved samstarve mellom vindløve kommune, virker meldra Klaksvøyken proaktivt, lovteker og spiller seg ut gjennom bomande ferravind som stendt for ramma. Og mer vil lite opp i hente, at gjørs parster av kommande borrei, så fer evig dirvi og rei avtakar med hese oppgavene av vujare mennene og et tatt samstarve mellom vindløve og Klaksvøyken kommune. Vilja til nøy hoksan, menning og liugjer og rævfest av loikalte, så set XV med av lista 1. Takk for det. Og så det bare Lydersen for framsagt Gjersvall. Takk for det.
samtidig vi det som hinner har sagt om Norrhavnarna og hva for inntrykk i kjelda havnaleg kan hava, så lærte til standa her. Så jeg husker jeg synder om de smarre fyrtøkene her i kommunene. Og det som vi køyrer daglig her i Klaksvik, det for eksempel lastbilar og maskiner som arbeider og gjør disse plåsene for jakken. Og en liten fikk detaljer som ikke kostet det alt større. Vi tar ångastens her vi kunne spola okkar ambo. Her vi kunne spola den skikten lastbilen, her er ikke plass. Og et annet som vi sitter rundt i landet, det er at private fyrtøkker køyrer for IRF, som vi er den største partøyer av. Men det hendte bare ikke i Klaksvik, så jeg husker at vi skulle bjøve køyringene fra IRF-plassen i Klaksvik ut til de private bileierne, eller kanskje mulig en nødjan, så at pengene kunne komme, og at flåten innenfor biler i Klaksvik kan fornødjast. Det er ikke så gammel flåt i fargen som kanskje åkken. Tøyen færren. Takk for det. Tid 6, som altså nå har finnet høve til at sette år av nøker emne som tid halta, eller nøker mal som tid halta, har tøtning under hesson store emne som øyter vinnerløyv og havner. Om vi øysene, og i hesson åreskift, nå vil vi nøyta velja borsur rikvene som tid har nevnt. Og et som ganger etter utbygging av Norrhavnene, orsaka, og så det vedløykehald. Så jeg halte jeg vi færre halt og kom til Hæseberg i evnene fire fyrst. Thomas, du formar i havnenentene til første året, da lov jeg dermed, du var ikke fyrst. Atle Justinsen, du heier og en ramse som ville nægge her om ting som skulle gjøres. Hva hever størst antydning av det som du hever nevnt? Faktisk er alt lykkast av en tøtning som jeg har nevnt her, og at det kommer til Norrhavna, hvis vi skulle få større inntøkker til Klaksvik kommune, jeg kan nevne til at Klaksvik havn har givet et avkast på 40 millioner til senest tøtjearne, at pengene så å si ikke enda etter havnøysene. Tog skulle vi bygge Norrhavna ut på en av veien, vi skulle gjøre Norrhavna i 60 meter lang, så vi det gjøre 40 meter først, så ikke man knekker av, så skulle vi ta en 300-400 meter langer norrer, og vi skulle ha større dype, skipene ble større, og mer i oppland, flere nevner her i samband med smarre vindefyrdykker, tog får vi nekv økjelig smarre vindefyrdykker, så det er først og ikke vindøk, og det er ikke godt nok. Thomas, du sier at tid færre gjør det også framveis, og det stod ikke til kors, og det tatt i atla også framveis, men det vil være øyelig nek framveis som velstrøy, at det er ikke for sånt, kan man si, eller det er kjent noen mye. Jo, pur öjligt där. Och det är så att tandvården som är mest efterspord i det, det är hvis vi färre andra kommuner och vi klantas om gröt, imsasteg runt i förrjön. Och lykala så manglar gröt i Klaksvik. Hvis gröt var högt så var det ösnen skett kanske i atlas att ut hans former av havn vinnödnet. Lykala det kunde skett nu. Men så vi tas vid du på att det är verkatlander. Fristen tunnlar är nämnter och konkret till att tunneln och fjäll ska göras. Vi får fett om hängen och när det orsakat om gröten så ska det göras norran. Så får vi börja. Hur länge du kommer, vi vet att det är gott öka och vi vet att det får gott uppe och tog är bara att alltså vi alla är ögon att vi färre gång ta gröt. Det som säger det skiftar bara år och det verkar som alla vill bitcha så Norrhamn ut. Så men Elian tog markera. Ja. Jeg vil vise av et øye 900 og 930. Det stendt ut for inn i heimasyn til kommunene, klart til Klakskarhavn. Norrhavn er øyelig godt at vi får henne utbygd, slett ikke over øyne i tøy, men hvor bruker vi ikke 900 og 930? Det var sammenlukten hvor er kommuner rundt om oss. Det har dobbelt så nekvar inntøkker som vi cirka det samme metertallet av kai. Så jeg halte at vi skulle for brande oss og selge Klakskarhavn, så som er nå, og så kommer hit og vi Norrhavn. Anfinn først, og så sa Peter. Anfinn kjørsvel. Ja, nå snakker alle om utbygging av Norrhavn, men i morgen spørningen ikke at det dreier seg om vedløykalt. Øysten, ja. Ja, så jeg får svære på han. Du, kjørsvel. Ja. Jeg halte at vedløykalt skal opprettes i Hanaløn i Klaksvik. Hvis vi hittar etter Hanaløn, så er det nesten ødelig skjelja såret. Kaikantan brottner, armeringsstender åpen, pollarster brottner nekvastandes. Vi tar faktisk rundt om Kaikantan i Klaksvik. Her var vi ångat siktarstier nekvastandes. Jøsvidskiften er faktisk ut av leie vanlig nekvastandes. Korset jøs nye vi Kaikantan, og vi tar heller ikke ljus nok innan Kaikantan sjølva. Og det avvarskar sjåan til arbeidsriktene og arbeidsrivnene av blåsen. Sa Peter? Ja, jo, att ta fram det vi utbyggingen av Norrhavn. Det är alltid ett klassatdöme på det som man är efterlust och långt tog. Att ta ett och gärsta ett arbete så vet man att det nästa steg är. Här är man mäknat det, att det är så här samgången.
at man er klara åren gråte kommer ur tunnelen og får en avtale hver man får gråte gratis fra landsverk og man får det korsta steg, man får det just terpoint. Og dette er klassadøm gava støyring i kommunene. Så er halt i øysen til det kommer vi løykehalt. Jeg halt ikke til at alle kaikantene klaksøker knuse. Og Vestarsøye ser faktisk rettelig godt ut. Men Estarsøye, fra Batabrikken og norrøtter med stanken, det er en skam. Det er ikke til det. Atle først, så Thomas. Ja, takk. Det hang kjøla sammen til som Thomas Leirvik sier ved en formøver. Han sier til at her er ikke noe grøt. Det ligger et notat inn i kommunene. Her er en fyrdukket Klaksvik bjør seg til at vi skulle komme i sammenheng vi tar om at gjøre størst vinnjøtje, lukket som man gjør for noen annan. Men Marjolden finner ikke omsidningene, eller ta vet ikke hva det gjør. Det stendte svart bak kvitt og noe grøt, og jeg sier det passer ikke. Det håndkret til Sjamas, Thomas Leirvik sier, at det er ikke noe grøt her i Klaksvik. Vi hadde jo mulighet til på, men det tok ikke av, og da det kommer til kaikanter, så vant de hvis hentan samgangen helt fram. Så det første de gjør, det er å kjøpe en slagmaskin og slå av kaikantene. Det kaikanter i Klaksvik, det største feitlandet for jo. Jo, at vi vet øya nokka gråt, det er bare ikke språngt den. Vi tar som vi færre språngt der, og kan notat ligger, det vet jeg ikke, men det nytter ikke, det man ikke drøyer at forgjøre det. Men så tar vi til Tjøvaslåsjen, han sier at det er ikke vedlikeholdt. Vi har brukt 3 millioner at reparere oljekaina som øyne et mal tjokken. Vi har sett 1 million at komme til år for et vedlikeholdet kanter. Så jeg sier at det er ikke skjedd. Vi har brukt 8 millioner til badtilene, og vi stander på Borgavik og gjør det største øyne som vi klart til utenavøyne, og her skal det største maritimt øyne gjøres. Og så vi da kanskje klare å love oss det. Jeg vil gjerne si at 8 fisker 4 at alle øyne er 100% utbygd. Så vi har virkelig gjort noe og det er omkant og skjedd så det er havnet vindøyene i noen skøy som helst 4 skøy. Men Thomas Leirvik, tar tås og lukkes om vedlikehold, til tås om utbygging og nybygging og så forlunching og hva var det? Vedlikehold? Ja, vi har brukt for å ta kajen og det større dømen til kajen, oljekajen var koppa og det var en kobatforslier for herlige måter. Ta gått hånd om beina veien og funnet fortjeng til henne. Vi har gjort et annet, til 12 år har Allestøy Bakkarfrost haft havn inn i Klaksvøyene, ikke klar løsta, mens det var grøte ut i Norrborg, til vi funnet en 4 på slåss. Ikke det hva det finnes jo en fin havn til Bakkarfrost. Anfen, sier som ikke skjer. En høyskjønne spørning til Thomas. Jeg vet ikke hvordan største EU-blikk er i hvordan kaikantene i konstantet er i overhover. Jeg halte til at en støvløsning godt har gjort i alle kaikantene, så pengene som man bruker til løykalt kunne være rævfester, holdt øvelse og på en skinn sammen, og faktisk en gode mål. Thomas, bøyer vi har svære, at jeg gitt her kommer Møyra til tøyne svære på, så nå tar vi Elian og Atle Træt, så slipper du Atle svære, Thomas, og så vet jeg ikke om vi tar tøy til Nekva Træt, men vi prøver dem. Elian først. Ja, jeg etterlyser faktisk at man ser litt her kaikanten vi heva og i det. Vi kunne ikke bare snakke om et utbyggja, og bruka til øyla godt å snakke om Norrhavna. Jeg halte det er ordentlig godt, men vi prøver ikke, kajen er ikke tømmer. Vi selger vi ikke kaikanten. Jeg halte hentet nekk for løyte innenfor sølig av kaikanten. Vi kunne få nekkskip, som sier på vi løykehalt, og rævfestet her, og sånn høyt. Vi liker etterpå at det her vi havner og noe nok. Ja, jeg skal gjøre kjøttet først til Elian. Grunden til at du snakker om tømme kaikanter, det er så øyelig einfalt inn i vannet. Du er oppvaksen Klaksvik, jeg er oppvaksen oppnanfor. Det er noe vi dyper å gjøre, at du først er større skipen inn, og det er de som gjør mest penger i kassan. Så er det til Thomas Leirvik og sammen Peter Grun. De snakker om masse 20 millioner, og sier samtidig til at grøt i tunnelen, det er faktisk som Arne Fyri har fått grøt til tunnelen og til badtillen oppnanfor. Og sammen Peter sier til her stand 20 millioner, det koster ikke for grøt. Hvor bruker du ikke 20 millioner, og ikke når han utfyrer? Og altså millioner som Thomas nevner her, jeg håper ikke han får nevne han i kveld. Altså millioner skaffet jeg på til Klakskarhavn, da Thomas Leirvik, 5. oktober nå i Bordarsøsnen, da Thomas Leirvik var ute og snakket telefon. Thomas Leirvik? Ja, det var alvorlig godt å gjøre det, at jeg alltid helt vidt av samstarv. Er ikke rett som jeg sier? Jo, det stemmer, jeg var ute av døren. Ja, jeg har en 4 millioner på. Og vi tok fullt under, Atle, så det er ordentlig dårlig. Ja, takk for det. Men for jeg kom alltid til aktiviteten til Elian. Nå arbeider jeg i en øren steg enn akkurat Klaksvik, og i en havn som har en utrolig aktivitet. Grunnen til at den havnen for større inntøkker, det er at man har vindløy av land. Vi må øyne skapa målager så vindløy av landet, og typer aktivitet fra en kaikant. Vi tar sannelig, men jeg skal ta under vi at vi mangler vedlikehold.
Vi kunne saktast gjort mer bror, og hvis det så ikke kunne egna egen, at han manglar vedløykald. Og tog var det utrolig godt at Atle gjør det som jeg var av vis. Bare lytter sen, og så sammen Peter Grund, og så rundar vi dette. Bare kjørs vel. Ja, jeg har hodet sett av spurningen, hvor ikke gjørst vi havnaløn i kalsøytene. For eksempel, her det nye slite, det livshatteslitt, og her faktisk alt i fylden. Hvor det ikke prioriteret at vi vet at kalsøytene personer var gester, ikke bare utlending, men også en føring som fer iver. Ja, men jeg skulle sinne for affæra i kalsøytene, og glemme synder om kaikantar og Løykahalt og Norrhavn og sånn vei, som du har valgt. Ja, men så sier jeg selv det her på en. Ja, men nå spør jeg om du har sinne for å gjøre det her, om du har valgt. Ja, det ikke språngt enn til Norrhavna. Så det ber vel til å sende meg anbo iver og gjøre kaikantar, sier det, for eksempel, og husen, og i fynaste stande, og det koster ikke flere millioner. Det slipper han ikke andre for året i kveld, utan samarbeid rundt om dette gjørs vel. Ja, takk for det. Nei, nå nevner Atle så 20 millioner. Jeg vet ikke at det er 20 millioner. Jeg har slett det er Thomas Darvik som sier det. Jeg har ikke nevnt en eneste opphatt på 20 millioner, men jeg sitter og klasser dømme på gaua støyreng, at man klar å finne gråte og ærenda for ut, og man får transporten gratis, man får det på plass, og hvis Atle øyre en løyklåte tog i øysene, så halte jeg at det er en fantastisk samgang og efter fantastisk godt samstarv på Iran. Hatta vera til søgnaste årene om dette emne, jeg får høyde at det kan være standard i løyde bil, atletit. Vi færa vågjere til ta neste røvnar. Det er såleis at det er troi velevne som slipper at flytta fram røvet, det får 3 sekund hver. Og den første i hessen omfærden det er Davor Skytterpø, 4 Kjøvelde Gjersvel. Jo, takk for det. Og holde sammen. Vedløykald det som da mangler i Klaksvik kommune. Veier og gøter ytla vedløykaldene, og det ser ut til at det ikke gjørs det. Og ljøs og alt til gøter i Klaksvik kommune vil ikke gjørs. Kajina rundt om alla kommunerna, ytla farnar og kajkantar. Hetta må vedløykaldas, det hatteslitt å genka rundt kajina i Klaksvik kommune. Og ikke best i Klaksviken sjálvare, men rundt om bygnar som hører til Klaksvik kommune. Og hetta er nega mamma gjør nega vi, og ræfestet av hakr. Utgjæren i Klaksvik kommune må ræfestast, så han også blir hård. Det er ikke bare Klaksvik sjálv som er hevane, men annar også og husar og Mikladal, Trødlandes og Syradal, Ådnafjør og Norrør. Hetta er bygder som ikke må gløymas heller. Og det er området at hese borgare og Tomnøysund Øysne trivast. Og da man er i utgjæren i Klaksvik, så er det kanskje et høve at få det unge at trivast i utgjæren. Takk for det. Tøyen er færen. Takk for det, Davor Skytterpø. Ta neste at flytta fram røve. Han øyder Frymont Hansen, og han stiller opp 4 Folkeflokken Gjersvel. God kveld, god Norringar. God kveld, god Klaksvingar. Jeg øyder Frymont Hansen. Jeg har valgt at stille opp for Folkeflokken. Jeg har valgt at stille opp til jeg vil Tikkon, jeg vil Norrøyjar, jeg vil Klaksvikna, jeg vil Svinøy, som han glemte den sørste. Jeg får ikke tog jeg rekse alt opp som jeg vil for Tikkon, jeg vil ha en rikke for Tikkon, men jeg vil vise at jeg kan ha Norrløse, her vi nok så aktive bare i Sørstanarløse og i Heson. Les til velviljene, så fått en hytling av hva jeg vil. Annars er det rettelig samtidig vi Øtlandtøymen som er her, altså selger folk av munnen egne vannen og øyne pasta vinen. Negge og hosgått, men vi er en skilagau vel fra Tikkon, og et godt skilagau vel er det velja med. Og så skal jeg syrja fyrir at vi får en gav kommune at liv og virke i. Men hitja Norrløse, Frymont Hansen, så finner de til hva de vil Tikkon. Han har særstyk høysan Svinjar, og til Øyrar, Anner, og alle utgjæren, og kasser. Og den to første holdt vi jolla halsanar, så halte jeg vidt takka for det. Takk for det, Vi færa vågjere, tog en fjordøysen til Frymont her. Sune Antoniusen for Jaunarflokken er den søgnaste i hessen omfærden Gjersvel. God kveld, alle sammen. Jeg heter Sune Antoniusen, og jeg er 34 år gammel, og jeg er nytt velevne for Jaunarflokken. Man først og fremst sier, jeg hadde vidt luksusproblem i Klaksvik, her er utrolig enn jeg fikk gå og donalig folk som stiller opp. Det var ordentlig riktig velger noen at skulle sette sin kross. Men jeg vanlig er feia. Jeg er født og oppvaksen i Klaksvik, og jeg har alltid trivet seg vel her og i Ørston i Norr. For meg er det tatt først at vi er kritiske overfor nøkken som jeg elsker, og jeg elsker Klaksvik.
Undanfarande samgångar har finnst nekva skafte, men flere verskatlaner standa ännu i halvun jetju. Men det är inte gott nok. Hidvein så vill rosa tajmon för att okkara kommuna hever mal och visioner och inte göra klagsvisna bättre. Att enda så vill inte öllum hjärta välkommen för i husmannafellet till en kaffmon och gott prat så kommer han igen och kommer till Borasväl. Tack för det. Ja, så tackar vi till Suna Antoniusen för det här. Han ställer upp för jaunarflasken och han bjöar kaffe. Vi färra till nästa ämne och det är bojarplanläggning och omkvarve. Det är nästa 5 välämne för att säga standa klart. Han satte bara lyder sen, han är han samme. Men vi läser fyra vi Folkeflasjonen, Eistein Poulsen, Gjersval. Ja, god kväll, god klaxingar och borgare annars och Klaksberg kommune. Har vi tar som omkvarve så har vi en gröja mening i Folkeflasjonen att Klaksberg kommune ska vara vi alla människor innanför orske och ungdomsrörelsen. Och hvis vi väntar på vad så är det pura grått för Folkeflasjonen så att Klaksberg kommune att öjnekvara tog ska vi alla människor och alla frambor vara vi och skipa det så snart att näromkvarve blir värst till öjnekvara tog så mest möjligt och hvis vi väntar efter till bojarplanläggning så är bojarplanläggning vid det och ett öke som vi inte att räfesta högst tar vi kom in att han har torsdag så är snarare att vi får lite tror vi att kommunen tror jag att vi manglar kunnig ut till borgarna och heter något ting som skulle vi komma in här i churchen nu att kunnig till borgarna och gröj planläggning för kommunen till det som vi skulle söka i framtiden. Tog in färden, tack för det. Ta nästa är Elian Elter för sambandsflasken, Gjersval. Tack för det. Det är allt och fan parkeringsplatser på innan. Att färre ut i badnavakne, rulleståle och rollatorer är inte bara som man säger det. Till förstående är så öjön och har så höga kanter att det är vantamage. Flera av hesen verskatlarna som lovar värre början skulle vara lite när 2019 är ju inte kommer halva lögn och 2020 kött värre 2021. Skattkjaldare har funnits ju i att klaratjen inte har varit räfest hackre än är markläse verskatlarna. Är det nu vittne till att nu klockan 5 minuter och i vaktarskiftet så får kommunen fyra skilt att gräva vägar av så det ser ut som om att det är hållt vid kloakskipanna. Jag bjöd mig till att ha avvarskan att det är verskatlaner som är körande och det här som är kommande. Och att nu tar man att göra kloakskipanna före henne ut i strömmarcheck som är ett lovarkrav. Om vi tittar under verskatlaner till kommunen så är kloakskipanna inte vi. Hetta man skilja så att kommunen inte räfest hetta som en verskatlan, men helt kommer klatschen under ett vanligt vedløydehald. Tack för. Ja, tack för det. Så är det Paul Kjerstan Matras för det jaunarflasken, Gjersval. Til detta kommunevalget har vi valgt å slå rymlig kommuna. For meg mesjer hetta at vi skal ha uiboer til ung, barnafamiljer og eldre. Grøn øker har vi sammen kunne njøta nokturna, plass til at fralbrøtt fridjarløyv har flere avhåfella har omstøver at blomma. Og sjálvande flere høler og øker til vinnulig virksomhet så kommunen kan veksa. For mer mestra hese slæårene en kommuna her trivnaver er i hasat. Takk for. Ja, vi færre bojare, og master er Ole Lassen for Kjolstøy Gjersval. Ja, god kveld alt sammen. Ta vi arbeider vi bojarplanlegging, må vi alltid hugsa at vi planlegger såleis at vi alla tøyna får ment bojen. Spurningar som vi må se til okkom er dømes, hver skal hotellet ligga, hver skal filmlagerhallen stedsettast, eller hver skal eldre uiboende stedsettast. Alt dette teker tøy og neiva planlegging, som omsittingen teker seg av. Etter man politisk har valgt om et øke er skoleøke, uiboerøke eller vinneøke. Spurningar som vi øyne vittjer hver skulle grønne økene være, og handelsøkene, samanspillet mellom uiboerparsten, handelsgøter, midtbøynen og tjenestvinner og så videre. Største avbjørninger vi har som bøyer å skaffa grunnstykker og uiboer til borgere og ikke å sette bygg i okkara kommune. Tog det alltid spennende at arbeider vi bojarplanlegging og utstykkinger atlan. Vi har just gjort 2 nødvendige utstykkinger oppi av Fossum til en 30 uiboer hette første part av verskatlan.
Øysni har vi nytt uiborøk under Fossen, her Norrhus og ånder færre at bytja i nærmeste framtid. Takk for tøyen færen. Så det Annika S. Biskopstø, Kjøvelde Gjersvel. Ja, takk for det. Vi skulle huske grønt og estetisk. Sjølvande skal det være verkst i Klaksvik, det skaper trivna. Men vi er også kommet her til at vi skulle ta særlig tillit til omkvarvet. Jeg vil virke for at vi planter flere trø og i bojerommen. Det skaper luft, frykka og kunne somløs for at vi til at tolma bilførerferslene. Jeg vil også arbeide for flere gangbreyten og den første sykkelbreyten i bøyene. Du flere og flere vil jeg så bruke bøynene, syklene eller bussen. Og det gjør bøyen samt som sunnere, tryggere og omførsvinnerligere. Jeg får at jeg kan lukke alle jolvere, og også vire bygninger som har vært så lønge som vi døtt minnast. Tar parser okra søve, okra minnen og også okra samløyga. Og så halte jeg også med at jeg gjør bøyer spennende og innbjørende sjåvande. Og de unge skulle tøyma være her, det er viktig. Og dette kan blant annet gjøres ved hundelig og krogon, jeg har nevnt hidapotter, vipper, grillsmåtter og så videre. Og så list sånn det også alltid at være ræfest. Som det alltid at tøyne kom til, at vi gjør godt søletorg, til udrarfolk, virkesfus og bønder og i nærmformen. Takk for. Og den sørste bare Lydersen framsøkt. Takk for. Jeg får være lysende våre ikke så pena tekst, men bare point fram. At det kører slogan i kassene at sier at jeg skal skoina. Og det er alt som kjenner det som jeg er ivrig, men her vil jeg si at bygget synder vi er på at det slogan er at alle bygder i Klaksvik og Klaksvik skulle skoina. Vi skulle gjøre nekkborsjord, vi har gjøre det pent i Klaksvik. Vi har 2 bingeplås, 8-8-4 og 8-2 av kassøytene. Det er ikke ordet styrer tømban plåsen. Her vil jeg arbeide for at vi får et innhekna øke som ERF vil hava, begge 8-4 og av kassøytene. Her er alt samlet øyne sted. Kronstykker skulle alltid være tøk til borgerne kjøpa i ødlund bygden i kommunen. Det kan ikke passe at som skulle bo opp i 6 år ved at møvelig kjøtt først å få et grunnstykke. Vi skulle ha en plan i kassøytene. Hva vilja vi øyne? Er det ferievinner vi skulle satsa mer på? Hva skulle vi gjøre bøndene og annet? Vi skulle ha nekk mer parkeringsplass i Klaksvik, og møvelig øyne skulle vi fære inn og gjøre nekker ansrettet i veier, så først kan køyre lagt her inntil mer parkeringsplass i gåmen. Tøyene færen. Og klatjen. Og klatjen, så fikk det ta vi oss. Hetta et øke som øyelig brøtt. Det har man nevnt øyelig nekkfær, og det er nesten så at man skulle tro at det var ta seg sammen om hvert øke, det var nesten ikke å finne en reien tra, annet enn trivnavr. Folk, her som folk trivnavr, her som trivnavr færre folk. Det er så spørningen hva man vet av venter, men det gjør som om at de fleste av det kunne øyne halte at her beter affære etter, og ikke nivå om det. Hetta evne øyter bojar planlegging og omkvarve. Om vi talte okkur til planleggingene aller fyrst. Eisen Poulsen, planlegging i Klaksvik og så teker bæra bojen Klaksvik i det fyrst. Vi talte okkur lukka borster fra de smarre bygdene i kommunene. Hva hoksa du til jeg sier bojar planlegging i Klaksvik, og du først ikke om noe til svære nå? Du skal svære stå. Ja, altså, bojar hever en plan i bojen, men trobladjen bare for borgerne i Klaksvik det, som vi alle kjenner at det tås som med borgerne, at vi sier at vi får gongt ved verskattlander, og vi har ånga, som man sier, nu har vi mist vevnen på at det er verskattland som får gongt, blå littnar, tog at det skal øytas for blå littnar, og det blir utsett, og vi sier at det får gongt, og vi verskattlander, og det som slutter av i Holmen Jetje. Så det vil si at det blir livet? Det blir ikke livet. Vi har en plan i byen som skal se at det ettertrykkes alle tøyene. Men Lassen, det er veldig en attvendende kritikk under det som velstrøynen at det og nekve som vi bygger på utan at det blir livet. Og det er det samme tredje at det får selv ikke alt kvalitet å svære på og etter store spørninger. Men hva er trobeløyden? Hva er det som nekve verskattlandet gongt utan at nægge blir, skal vi si, 100% livet? Så jeg må si at jeg kjenner ikke ordentlig til at her som vi tar om at ikke vil livet. Altså, det er et ting som ikke blir livet, eller som nekst sønka,
og til rennebreden og ikke vi stadion og til nekksvanka, og her har vi imisk trobelager som vi nå vi å løse, og nå vi her etter sett av rennebredene. Og jeg kjenner ikke til at hine tingene som ikke blir liv og som ikke og snøklar i etter så. Vi røyner alle tøyene att få tingene liv og ha finnet frem til en rikvi. Ja, men det Eistan Paulsen som nevner at ting ikke blir liv, så kanskje Eistan hever på hva det som ikke blir liv. Ja, da vi tar som blir liv, så mener man til at det blir ordentlig liv. Altså ikke et her at vi enda vi at øybindinger og anna stand i halvån jetje. Vi sutja biskostorg og gostet seg ut. Og vi sutja øysen rundt om skolan her manglar øysen. Det ikke gale ved tusen vi gjørst. Her ikke noe gale. Det godt, og det ser godt ut, og vi nu styrer seg selv her. Folk trivas vel, og det ikke gale. Men man ser at man slipper det i armen ber dem alt. Det det som trobløysen, det ikke nekvål. Og så ser man forvojer, og så, vi jo en havkonjunkturtøy. Her det trobel å få startfolk, og tøy ser man, man benge for at det for nekva verskatlander i gang. Jeg kan nevne et døme til at bilen som som parkerer sin langrivere, uten at jeg annars skal være lovtaker, men det var en ekkløying til kveld, Olle. Da jeg parkerer bilen som råttan for framme for noen binsjon, så la et brått i håndvask. Det ser ut til å være vesevask. På etter sånne bilen. Så det ikke bare en livgjøring av økene rundt om skolen. Jeg vil til å si at som Eistan sier, her er snøkt. Men det i hese luttle, jeg vet ikke om jeg kan si på det, så skiljer Eistan. Det hese smile lutner at det ikke ordentlig livet. Det har vært ikke bruk, men det ikke livet rundt om. Kjenner du til det? Alltså nu arbetar jag vid i kommunen, jag vet att ni alla chatta som entreprenörer, någon till tar som ska sluta arbeta i ordentligt, så det var vi körs när vi men vi tar en boy som du sa inte en gång en tidlig kompakta liggande närgrastan så väl i Rönnhalde i Klaxvik kommun. Vi håller vi med ösn av fokus och alla de ting som är det gå. Och tar vi tar som biskostör så är han verkatlanen släkt överhuvudligt liv. Och hon är inte näck skjutare och man har sett mer av än man attla uppronaliga. Så tar vi inte pengar till som det är nu. Og tog det her en verskatlan som køyrer fullspid, og hun slett ikke liv. Så hun slett ikke liv? Nei. Elian, to biomorger. Ja, jeg vil gjerne ta gonte ved Eistein til vi byggjatlan som er køyrande, små og større byggjatlan som ikke blir litt nær. Det er frustrerende for dere borgere å bygge her, og suttja at verskatlan byrja, og så stekka der opp, og faktisk byrja atratner, og stekka opp at du for og 3 Det blir ikke litt nær, vi lever i en rund i Norge nå for tøyene. Det er kost det var grive, og vi anker skile, vil jeg si, og anker skile til nok grive. Nei, det ikke nok grive, man griver i skøyven steg, man griver i anker skile. Annika? Ja, og det er også viktig at man gjør det rett først og fer. At man ikke lykkes som etter og frem i verskatlandet, men at man simpelthen handler rett. Altså, ut til løt man prater med verskatlandet, så gjør man henne ordentlig om man gjør litt noe, og nevnte jeg så snøklaner. Og her er hodla siden, nå har vi sett kjølstørskampanjen, vi heter Gjørst og hatt Gjørst, og mitt landet spilplassen som får veldig størst gang for dere, så bygger og dere småpattende familier. Og ikke niver om det, men at det er snøklaner. Man kommer med spilplass, nå er vi det mørke togene, hvor er det ikke gjørs til dem som har spilplass, her bør man visst. Og här har vi inte sagt att man ska förståra grannar, men när man dår lyckas som att man inte med dialog vid det som bygger runt om tills jag just för en grannar kan gå till också vad det gott ljus infall vis ser man och hon har gott ljus kvar är man och ösen så som snigöder till att komlighet alltså det kan för vi måste nog vakna om man har spelat oss och så lägger oss mest en äckling för det sen men den här spelplatsen att det vuxna står krascht upp att ända någon Gospel det vuxna inte låta eller här var det som var komfortabelt och det är kanske det som att det inte är ordentligt och att finna manglar. Bara lite som fest så det är. Ja. Vi tar upp snigöder och annat. Nu har vi några snigöder uppe på Jockon här under halsen. Nu har vi en hus som är ströjst vi och full med människan öliga uttryckarna gänga som utanför här mot je dotter östen där kom. Men ett hör ju inte att gänga ett snigöder nu Klaxvik. För tryckterna. Och det bara och tar det bara med det 4000 folk. Så det är inte tryck nog nej. Einstein fest så Elian. Ja, och vi såg att det öll vi ner snöklon och vi såg till rösten här vi att man börjar och arbetar steg upp till att det inte var planlagt. Men tar man så hör att det säger att det inte får görs några vitta så vill jag säga att vi väljer att vi får görs några vitta hvis man ivas i tog. Ja. Ja, samma här. Här vi förstår, det är planläggning. Man väljer att ta stora verkskatlaner. Nekvar, vi har 4 stora verkskatlaner körant här i Klaxviken nu, rättligt stora. Och man glömmer förstå så badnavagnar, rollatorer och annat. Och så har vi just ett öliga fint natchapolshus. Och vi har lagt flisarbelagda helt fantastiska flott. Men illa gångt folk kunde inte gänka här.
Det blir sig stilla gänga støynen. Vi en rollator eller rullstol eller vad det ska vara. Ja, vi har nu här. Tid tåsa öll om littnar, mormen inte helt littnar, verskattlander och så framvägs. Hedjarner har kunnat sendt spårningar in och lukka så gärna. Då inte skriver om den Valfunden kom. Hetta det evne som vi finner flest hedjarspårningar åren vid överhuvud kommer till deg i det. Hetta är det evne som vi finner spårningar om samma evne. Alle spårningarna snickvar sig om samma evne. Og tog hugsa jeg at vi er færre at taka hentan spårningen. Jeg leser ein omboende atlar. Om alt gonger som Klaksvíkar kommuna innskjer, så kommer ein fasadeleiser omkøringarvever her til løfta kara 40 kilometer om tøyman, mellom Bosjarøkje under Græskjatla og resten av bøynon. Og vi henda veien nå eisne stedsetter og en badnagærer til 90 spød. Ole Lassen fyrst. Hvordan kan du grundgjøve for hese stedsetting av badnagære og innskjer noen om omkøringar vi nekvare og tungare fersle framvi? De får ødlenda spårningen og hvem hukkbord de har det. Ja, det kan jeg øyla godt si at landsversk og landsmyndeløgene har en ekvar arbeid vi at gjøre tunnelen norr om fjall. Og i tog samband noen det såløsner at Økje Klaksvík her bestemmer landsversk til å komme ved i jøkkenen og så sier at bygging og i Klaksvík skal være 20 meter fra hans ned. Det vil si at vi får gjøre en badnagær og at vi får gjøre utsikker atlan her norra for Domus og Østene så skulle vi halda okkur 20 meter arm vi byrja på næga som helst fra landsveien. Vi slipper ikke bint i landsvei. Landsvei er som vi kjenner det erastan fullstendig atskilter og det er heller ikke 40 kilometer om tøyman at tøyveien som er her. Det kommer slett på tal. Og det er næga som vi bestemmer. Og hva dette ligger øyla lengt fram i tøyene, så er dette næga som oppteker velgerne øyelig nekv. Det er helt tøyelig av spårningene som kom inn. Så her det flere spårningar kommer om det samme evne. Så jeg husker at börjar vi at få til en stund til at svære kanskje øysene tog at her en som skriver folk av Estersøyene ikke ser alls ikke en larmende landsvei omanfor husene som øysene gjør et ekvislitt inntrykk i naturene. Hvor ikke gjør en tunnel i stegen. Og så nevner vi kommande heimafrier bara galtande i mån til skip. Og det som vi tar til med oppbygging av Norrhavn i Janne, så kanskje takk bort vi da vi kom inn av heimafrien, men det gjør det vi så ikke. Jeg står en kvart det lukket som tøyne hukkborder til dette. Alltså först och främst så hvis man står som Norrhavn så är heimafrier det löser troblagen vi har lunch ha Norrhavn så kan troblagen. Men hvis vi tar som heter badnagaren här, alltså nu så är här norra att det här rundkörning teckna bort upp över badnagaren som är och i med de cirka alloy en 200 meter från här så det kan inte vara 40 kilometer om tog här. Men självande är det en trobladje och ta få vid i kommunen inte just så redan vi att tunneln vill städsätter här norra till er städsätter nu och ta man så lösas på tangenshemmaste matan som är hur möjligt och är då så akkurat att badnagaren kommer renna sig en 40 kilometer väg och givet kan det då så så mer självt mer kunde gott hoppa att och kosta sin rolla men det så inte firmar och panera som smata och tandväveren som är i jakten bygden här i Klaksvík det har vi själva inte en 40 kilometer väver det då så imenda mer. Nej men det är det som det öttasfyr så det är ganska gott att få det att veta att du ska släppa öle men hinna skulle först. Eller Andersson. Ja, jeg tror ikke for halta meg til den spårningen og jeg ikke vet akkurat hva det går ut på at planleggingen i kommunene det øyelig vanskelig å finne til av. Det som badnagæren som skal bygges nå, her har jeg akkurat sett kjaften i røy og så rymmer dere setene, så jeg vet slett ikke hva badnagæren ordentlig skal være, at vi har også hørt at han i røys planlagt ute i livet planlagt så det øyelig vanskelig for halta. Det er ganske en trobel til som ikke har sittet i början og så framvis. Det er samme støve til Paul Kjerstan, men du skal framvis og lukka seg på siden og år med til. Ja, som sagt, så er det ikke noe som vi får tid støve til, men om hun til heimafri, så har jeg sagt at det er også nok snakk vi jaustolking i Klaksvík. Det er så gjør vi vi større, ja, det er større perioder i, ja, det er i Bøtlen, ja, rett og slett. Og så det är också man ska gå så hit efter det. Men ja, om till hit så tror jag så. Nej. Olli, jag lägger om just för någon går till då. Annika Gersvan. Ja, jag har helt gått in lite av gång runt och nu har vi svär i bostadspolitik för. Och vi var ju inte badnagaren någon här norra med Gräskjatla.
Men det som är både som det är ju till det är viktigt man gärna bo i Rattland men det är också viktigt man ankusväckna är tillvidare om att tänka dynamisk. Att man också är klara att göra nejvar skipaner hvis man heldur att det som är gagnligt. Och här är också ett döm som man också har hittat. Kvar är utsiktingar löten? Nu snackar man för en under fast och kostpedlar man ganska tjock så här och i badnagar här. Det är ganska akkurat hej som här där är mer aktuellt än det som bygger några gräschat lackar löten. Och så vet jag badnagar nu är ju på hotell och så är blagkottarna minns med rätta som lika en 20 efter tiden. Och ett annat som är också det är att jag alltid det tydningar mycket att man som kommuna för fagfolk in och inte bara en arkitekt som säger badnagar för sig men också så här det är mycket runt om i byn och färerna och här kan också så som en alltså hur ser och ätbord som mot till färslig och så vidare så det inte ska vara så längt att ta emot som har bött utan av stånd att komma i badnagar alltså man ska skipa där runt om det. Bara det ser man här jag har ju inte inled in det här men jag kan se syndrom färslarna. Det blir nämnt tunga färslar, vi köra så hårt, för på köra fors. Det blir snökt sagt inte till en lastbil jag för på köra fors. Så ofta man är större, äggvisligt så viskar det äggvisligt. Men det är inte torr som kommer att sätta färgerna upp. Bara gärna är inte börja bygga än. Och ett nytt börjar kommer vad sagt hans sida. Så det kan gott vara att det har vi flott utsett eller flott och någonstans. Ja, nu är det kan man säkert spara lite men vi är väldigt klokare att han torsdagen. Eller två släpper som det sista att svära och på det som det blev sagt här ikväll. Ja. Halt kött vi inte heller inte några vi jukton och bör pitching och landsverk hur det kvar arbete vi och vi om vi kölen som kostar ölen några pengar. Och då man spela landspolitikern att låta bruka hända vägen som är mitt jukton här till och eller att låta bruka göra vi och PV kölen eller vad att låta. Och vi var ju badnagar så lät vi ta fram till samgångar börja för 4 arrangemang och vi sätter fullt av pedagogon vi till verkatlanna och som har fyllt verkatlanna och som har gjort budgetskrona. Alltså pedagoger har gjort och sagt vad innehållet ska vara i badnagarna. Vi skulle också göra utstickningar här norra och på utstickningar tog lika badnagar fint här norra och till 4 arrangemang vi har sagt han skulle vara här. Och han var här. Ja, hetta var det sista av hesson omfärnon och tog ämnen som öde bojar planläggning och omkvarve för jag hörde att det kunde vara standard och lust att låta. Det nästa som händer det är att vi skulle ha näkrar av sån här stittre rövnon aträtt. Och han fäste i hesson omfärnon att flytta fram röve. Han öder Magne Geraloy och han stiller upp för Kjolstor Gersval. Ja, god kveld. Jeg stiller upp för lista det, Kjolstor. Jeg vil arbeide for utgjøren, først og fremst. Og her husker jeg om begge kalsøytene og Norrøyre og Svine og alle de små bygdene som hører til. Og her husker jeg særlig om liker av klakken og i mangla til dem som kalsøytene og kajkanter. Og få frukkan parkeringsrøkker mangler kalsøytene. Og her er imske flaskeholser. Og annars så har vi, medan jeg sitter lukst her, så kan jeg ta under min ekvene av tog som vi har sagt om eldreøkker som skal ræfestas høgt og ta samme bojarplanlegging som vi har hørt oss ut. Her er nekva ta hånd om og ta borga for gasko vi at samgången heldur fram. Vi søkja hva det gjørst og til nekva etter å gjøre li og til og saman framme skal vi nok klare det. Takk for det. Magne Geraloy og annar at flytta fram røve og i hesson omfærnon. Det er Rekve Jakobsen som stiller opp for Kjøvelde Kjørsvel. Vi skulle bytja nødjan badnagar. Øysten tar merker at onker verskaland skal man boja. Mikren hørte vi borgaslimen si at karmen og dagsomnøysene er lengt at rurskilt. Og det er pura samtrøy. Men det er ikke samtrøy rævfestningene som er gjørt. Og i verand fortsaratlan er det ikke penger setter av til nødjans dagstånd. Men til dømes er 5 millioner setter av til spilleland. Trivnaren av en badnagar er viktigere. Og vi tror oss bare best om karmen er rundt om oss, er gaur. Mara fer skal seta seg verskatlan, og er ikke benge for å seta en æra verskatlan på pausa, så hentan verskatlan kan få en hoa jottan. Senast 4 årene har vi ikke hørt om bytting av nødgjum badnagar.
Men senast 14 dagen har vi finnet upplyst för badnagar är jag ved. Men mer vidande är inte pengar sätter av och tog det slett i samsvar med det som vi lovar och det som vi gjort. Mer löjer till att man sätter späkan i en badnagar som inte gjort den till, men sätter onkan späka i spellandet som har en gjort av 5 miljoner. Tøyen Jag vill färden. arbeta för att det som vi lovar Tack för det. gjort. Han sørste vi hessen omfærden at flytta fram brøven til Ottmar Lærkjene. Han stiller opp for Folkeflotjen Gjersvel. Ja, god kveld. Til tøtninger mye at alle borgere i en kommune trøyvast. Vi skulle ha gå kort til bøten, ung, anstaklingar, utlendingar, mammer, papar, ommer, appar, til å bære brek, folk vi salarsjuke og at vi kjert om forløgum. Til sjálvandi jeg gledast at inntøknar i Klaksvíkar kommune hakkajar. Og øysen jeg gledast at vi da ser folkevokstur i Klaksvíkar kommune. Men en vokstur gleder i seg sjálvum. Fakta at folketallet vokser, fakta at inntøknar medstørar, fakta at skulden voksen, og fakta at ovnek prosjekter stand i halvun gjetje. Det krevst alltid en god styring i ringon tøyen, men det krevst så sannelig også en god styring i gåon tøyen. Om vi ikke at hava god kår til alle borgare i Klaksvíkar kommune, øysen i ringon tøyen, så tøytningar mykje av vinnan for god kår, alla verskatlaner vil stordar av en skinsamman hatt, og fokus vil sett at liutgjer. Tøyen Det må nødt frisk eie til, så alle borgare øysene får god kår i ringon tøyen. Takk for det, Ottmar Lærkjene. Lærkjene. Og vi færer så videre til neste evne. Og til neste evne en 8 av tøymon helt større. Vi har bare valgt større evne til henne Valfunden i kveld. Nå øyter evne bøtten og ung, og velevne her ved syna mer å skifte ut, og de nødje standa klar til at skifte år. Og den første som får året til Herfru Sørensen, Folkeflokken Gjersvel. Takk. Nästa är vita att trust vi få fler dästan plats och tror man färsätts som mycket badnagar som nu ska byggas om väl till push of hemspod. Stående väl badnagar är inte nöktande och de flesta för talar om besättus som inte byggt ändamål och heller inte är väl lycka och därför stående väl nöktande. Tror vi att nej så kött som dästan om väl till lever att sätta bitching av en badnagar av stone. Att skra. Här är Atlanten byggt på fosson, här länte är lagt ut till ändamål. Klassiska kommuner skal øyne på at vi har nøktene til tale plassen av derstånd og i derrøkt. Og nøksemskanger har vurs, derfor eldre ser vel nøkt i derrøktene. Tog er også nøyde å sette flere derrøkter der, så at plass alltid tøk. Til jeg fekknast om at første bygget til Skúlatrøð og sommer kunne takkes i bruk. Men framvis vantar at bygget alle skolen littene. Her under skolagere utgjørs i flokksøl til Æles NR-prøy Træsmøy, høyler til Lørslene, derfor ga Himmelgatlen også framvis. Hetta ligger korsne ger øren og 3 byggestig i Skúlatrøð og øyre færreste gang til det kjøtt og kjørligt. Særlig utom øker avtålande i løtene. Hese vei byggestig i kommunene fremme i øyne byggestilgang, således vi tar til frem kunne si at vi tar nødvendig vel oppbygd av skole og øtlen øyne. Takk for det. Tøyen færren, og så det Karl Johansen, Sambandsflokken Gjersvel. Takk. En høvestreit at jeg og to kunne fære rødt okra starv til at vi vet at bøtten okra i trykken hånden, Bæget har det en god ansengarplass, god skola og frøydjer tøyd på etter skolatøy. Jeg har vært og hukket etter omkring stående og ta seg om starfsfolk, og jøkken kan trobelegen at han verande stående at han mangler vedløykehalt, og at spilleplassene rundt ansengarstående vil dagført. Det allnøyet at kommunen har nøktande ansengartilbud til bøttene, og det så for i skola at vi tar en framkommende skola. Tøy er å være sett færa at få byggt nødjan ansengarstånd som under projektering, og at fyrsta byggstig av skolan nå livet, og tog skal bøyna veien færast under å fremja anna og 3 byggstig. Kommunen skal stola under fjallbrøtt tilbud til unge etter skola, og ødel unge har ikke samme AHA, og tog må være plass for ødelen. Annars jeg fyri å køre spil i høtlene og i skuffene, og sette alle orske inn og få filmlagafellene og virkelig høler. Jeg trykker for filmlagafellene i høler som lykt tøy ved Suttje Ronavik, så for lima til seg filmlagafellene i topp. Høtlen for å lykast en spil i høtl, det hvordan jeg har sett at jeg kører forbi høtlen i Ronavik. Veldig lyst til å be. Takk for det. Takk for det. Så det Terja Åsa Siversen, og hun stiller opp for Janarflotjen Gjersvel. Takk for det.
Jeg halte at badnafladrotteren skal hakkast. Badnafladrotteren i Klaksvik kan bæra 5.500 kroner. Her mye for landet han oman for 6.000 kroner. Jeg halte at Klaksviken skal gjensettes vid alt landet. Det er ikke boligere at byggfa i Klaksvik. Til dømes så bostedprisen høver. Og det halte jeg også at kommunen skal hjelpe til vi. Familien hever rett til et trygt heim. Så halte jeg også at vi skulle ha en medarskipan inne i skolen, og her det skal være hølsegøve koster. Vi fakler dem. Så jeg halte jeg også at det fritidskort skal gjøres. Her det med annet kan hjelpe familiene forskjellige, og kan også være vidt til å lofte til noen som ikke gjør det vanlige utrettergrønner. De skulle få muligheten å røyne akkurat nytt som høsker til deg, og tussel ikke dette ned i midtelen, og på tannmaten sosialisere seg. Og så halte jeg at badnagers og ungdomsøkje skulle ha nomineringsene de har bruk for. Takk for det. Takk for det, Terja Elsa Siversen. Så det den neste røyne til Bertha Klakstein, og sitter opp for Kjølstøyre Gjersvel. God kvalitet, og også en tid som sitter hjemme og følger vi. Bøtten og ung skulle ha gauar og værende omstøver. Det er i ikke at vi ødel samtøy. Gauar og værende omstøver mestjer at bøtten og ung skulle husast i hølen som togjerøskante og gjør til endamannet, og som de kunne være i så langt til å ha bruk for det. Men tyverre er støvene ikke så løs. Vi tar nekvat innhånd av økene, og vi er i gang vi er bedre om dette. Men det skal mer til. Jeg kjenner og jeg har større AHO av Jesen Øtje, og jeg vet hva skal til og hvordan kostnader mye det er. Tog er nøye til å sette pening til søys av kvøren for at dette kan lette seg gjøre. Derfor er vi til kjølstøy å gjøre. Jeg vil også nevne 8 nummerkene av stånden som skulle være bedre enn det er. 8 høllesvirskifte og 8 nummerkene av stånden, og 8 annet er inne i alt. Vi skulle gjerne hitte etter at normeringen i orden og mot tørven av kvøren stående. Her vil jeg ta virkeshuset for ung fram, hette tilbøy til eldre bøtene og til unge øyre få større plass i akkurat fortsatt. Akkurat bøtene og unge skulle ha større muligheter å komme til årene og i akkurat kommune. Tog øye vidt atter å få mann av ungdomsting som Johan Lutzen setter i versk for noen år siden. Tøyen er ferdig. Takk for det. Vi tar av å gjøre til Kjøvelde, og neste av året er Raclip Beinerstøtter, Garda Gjersvel. Takk for det. God kveld til sammen. Som kommune har vi en øyelig viktig oppgave, og det er å skape gode og trygge karmer så at bøtten og unge i Klaksvik kommune får et godt tilknyttet til næromkvarv. I kommunen har vi gode fryder tilbå, og dette skulle ha fast i og bygge videre på. Og vi skal også lære oss å tom boksene og gang med det som vi langt har. Til dem skulle ikke et levende spilleland ute, utenfor spilleland, her natur og spil ved å kombinere. Her bøttene er frukt raserom og ikke nøyest at spille innenfor noen givne karmer. Men alt er ikke bare spil og gammelt av vidt. Det er bøtten og ung som kjøter godt og som har avbjørninger. Hese skulle vi ta hånd om. Klaksvik kommune øyre arbeid ut fra som løgtingen samtidig om man vet å kjøpe salerlige hjelp til folk mellom 15 og 35 år. Klaksvik kommune skal være en aktiv vidspiller i høysen arbeid og legge dent at det er fyrirbyggende arbeidet, så vi trygger at ønsken dette i midten av samfunnet. Takk for det. Og den sørste at få året i hessen omferden er bare Lydersen framsøkt Gjersvel. Takk for det. Bøtten og unge Klaksvik har det godt. Vi har fantastiske utviklede muligheter som de kunne fære stå i, og vi har velvirkende skjøter som høysten fungerer. Vi kunne sett et øye av som skjøterne kunne ha haft lever og bygd imensk som de nå er for lære. Annars dagstående øye, det skal ræfestes negg hakre. Vi må ha mer jottan, vi må ha mer starsfolk. Jeg vet det godt til dorst. Og jeg husker at bygningar og starsfolk skal kvørs her. At en jottan vil til halda bygningene som herlig trådja til at bli bæg maleier og pusseier. Og så en næra jottan som til starsfolk og bøttene. Så det blir som blir avskilt, så starsfolk ikke skulle huske om det. Og vi lykker halt av spilleplassen, badnagøren og spillestolen er øyla viktig. Vi der finnes noe flott nudge som er avkjøpes, men stående her betaler foreldrene for at bøtten er her. Og her halte jeg at spilleplassen skulle være fin, det skulle være godkjent. Takk for. Tøyen er ferdig. Nå har jeg alt så finnes jeg høve til at sette tykkere år, eller til å si hva du tid hoksa hever større tøtning innenfor dette øke som altså er bøtten og ung, og her er det trivnaver fram om nesten alt omframt sjølvande til at et ansinger, nøktende ansinger tilbå skal være til alle barster eller til alle bøtten og i øtlen støvån.
Det blev også nevnt, en av det kunne nevnt i Øtlundføren, det badna fradrotteren, så det vil si at vi nå setter vi bygning opp i møter pengen et eller annet fradrotter helter enn vi får sette spilhøtt i møter og noe badnagær et hva det nå. Man kunne tidsje. Det spærgen jeg setter ut til noen badnagær, og det har vært nok så nekvar utfinninger i samband med dette, at dette tidsjes har vært gjort i øvenverket, at det ikke noe var 4 røyka, og så framveges. Og samståndet så man også hørst flere fører fram at tildømmes badnafradrotteren og i Klaksvik kommune månadelakre enn med for landet. Så de begge evnene hukse at vi får at festa oss mest vi. Her vi ho at byrja vi badnafradrotteren. Karl Johansen, du har tåsa nok så nek om futching og så framveges, og Terja, vært han nok tann som nevnte at badnafradrotteren for lavur i Klaksvik kommune. Hva stående til det? Stående han at sambarrockskap til kommunen i fjør, så kom 18 millioner inn mer enn mett vær, og råkner man badnafradrotteren i Klaksvik, så cirka 21% av folk noen under 15 år, og det sværer til en 1200 bad. Gjør man en badnafradrott på 1000 kroner per bad, så sværer det til 1,2 millioner. Så vi tog mer inntøkene som kommunen har vært plass til at hakka i kursver badnafradrotten opp til det som mye for land. Ja, og det tyder også som at sommer av velgerne også ganger høyt og på just dette her. Så jeg har ho at teka et omfark her. Jeg spør deg om dette her. Badnafradrotteren og i Klaksvik kommune, om du kommer inn i Bøyrei og fer avskan. Ja. Nu vet jag inte bötter, men hvis vi säger att det är 1500 bötter. Kan så komma sin till närmare mikrofonen? Nu vet jag inte bötter, men jag hade det omlöj 1500 bötter, så det ger väl 1,5 miljoner. Det kan inte problem. Så han ska hackas? Han ska hackas, ja. Terja, du ska släppa säga det hållt kött, kött om du säger du har mening om man. Ja. Jo, vi har Kanada, vi har varit 1304 försböten där vi tog till senast, som ger cirka 1,4 miljoner. Och det visst har vi hackat 1000 kronor. Och det är östen till som vi också att det ska hacka 1000 kronor på en V och så låg jag ändå köken till nästa 4 år. På en klackstein, du säger ju bor under så 4 år. Ja. Alltså man kan alltid hitta på badnafradrotten, men jag vill säga att det som just i stegen för en badnafradrott, eller hacka badnafradrotten, det att lacka om det som är gjaldt. Det är så lösningar att föräldraparsen att ha gjaldt som föräldrarna talar, det kan vara upp till 30%. Och Klaksvik kommune så lackar den ner, jag vet ändå cirka 16,2%. Det går döm om att växt upp låta vara uppe på 4,5 och till nu 1600. Så vi har satt in på tamman den helt och ta mest för äldre i öllförna en månad större latta än visst vi kostgivet är på 1000 kronor så då. Men vi tar oss en sätt höll här i Ansingarjölten i kommunen som har hackrat för badnafradrotten Klaksvik kommune. Här var häsjölten. Ja, och tog ju alltid så man kan hitta på om man ska hacka badnafradrotten, men hade det som vi har varit just för första allöve. Men det är inte avsent. Så är det Raclip? Jag är inte om det ska vara hacka badnafradrotter eller lacka ansingarjalt, men jag har alltid avgjort att det fortfarande trustas med småbarnafamiljen i det. Det ska lattast. Så ja. Så det ska vara bonkramata. Ja. Kan se du bara lite sen? Jag är 4 bad. Så tror jag inte lögna det vad det kostar att ha bad. Det var dyrare det var smarrare och öppnare stål. Så det kan vara att det är just bättre att pengarna var här än att det är nu att det är färre skola. Så det är något som man ska hitta på alltid, för man lägger det in. Ja, det var en från som säger för mig att den största lönarhästingen och ett människa för sin liv till det ölbötten i utflott. Det var som det passar. Men det skulle vi så inte för att tjäka svårare om i kväll. Under ödlen omstövn så halte jag vi skulle föra flytta oss över till Stånar och ansinkar till på och så framvägs. Det är också en nekver hitcharar som har skrivit in om just det, och det är också flera hitcharar spurningar kommer om innan Dora spel i höllna som onker har döpt Rörslohöll. Om vi får stunder till de här höllna så tackar vi det, men i halde vi färre efter så färre vi efter badnagärnon allra först. Det är spärget sätter i en nödjan badnagär, och det blir också en tåsa, och det är under gräsjatla, och det blir också en tåsa om nödjan badnagär under Fossum.
Vad støvan chatikon till? Det skal det gänga skjøtare, tog at man sier at det kommer til å bytja stånar til endamal i Klaksvik, særlig badnansinger stånar, så hever det tidsi tog. Det hever kallt i søvan, og hever vursdag. Skal jeg svare? Ja, du først herfor, ja. Det er gänga skjøtare, vi vet at nästa år vil det helt nekba som kommer stående, skulle stående som ikke har ansikker trygt. Ja, kan så komme nærmere mikrofonen. Så det er gänga skjøtare. Og kanske en tredje bøtt, kanske med som manglar ansing. Ja, bojelistan växa. Det växer, ja. Men ungen bytter en stånd på så stort att det. Nej, men det, man kan ha därrökt, kanske inte till det. Sitta några därröktar och snö. Men alltså, jag ska man sitta för en stånd när det är väl rätt. Det med man och ta han lever så direkt an igen. Fossar och gärna vi ta. Okej. Absolut enig. Man ska inte sätta falska förväntningar till folk. Det at man får sätta späka nu i en badnagare som alls överhuvud inte klarar, det är faktiskt att säga vi folk att göra de falska förväntningar. Det var inte det att vi flyttar hem om 2 år och tar vi en nytt badnagare klarar. Men stående är alltså att det är stadverk i förhandling och vi landsverk om hur vägföring ska vara, hur högt eller lågt vägen är, så där han inte kvar badnagaren kommer att lycka. Och tog man att sätta mer fair av i planläggning och att få badnagaren sätta han i verk som skjøtast. Ja, alltså jag alltid öser sjön att det ska vara så kött som möjligt, men jag alltid inte att det ska bara vara att det ska vara just ordentligt. Här vi har haft redan några fyrbildslöster i Klaksvik. Så att det här ska vara en värnande löst som klarar att roma ödlon, alltså bötnon som kan gå med där. Och inte bara att det så är att vi må köra det en chatlar någonstans och bytja också på deras rätt för det skulle vara det. På en löp till om jag snart för att locka vad till Raclip. Ja, sant. Det är ett högkontor att vi får en där stående träd, helt säkert, och vi där ser dömer på fyra beslösningar som är värande, som man säger, och det är bench för det här lösningen eller det här urslut om man inte planlägger att arbeta ordentligt väl, alltså för alla sätt simpelt och finna och rättfästa vad det är vi gör och planlägga ordentligt. Var? Alltså jag var inte att det är något akut mangel av ansökarplats i kommunen. Jag hade det här vi skulle bo i ett lösender, lycka få några ting gjort Leo här i kommunen, och så kunde vi förröka det kanske inte bättre ett analys. Nu är inte säkert uppskott så ut, men jag hade vi skulle bo i. Ja. Beinta Klaksson til sinter av utfinning om møter til rettaletting noen, og så var det også lagt under at det var sett spekan og til en dagstånd som ikke klar. Ja, og det gjør det kjent om, tog det ikke så. Jeg vet ikke hva dette pastan det kommer fra. Det är sån om man väl att är väl och vilja planlagt det. Ta bort häfriga som vi då sitter nämnt när för tränarna eller på nog. Ta vara så snart säger jag blev en bulker sätter samman av fackfolket. Det var bara arkitekter och någonstringar och folk omsättning i Klaksvik kommun. Du släpper inte fortälja alla sådana. Nej, men jag vill bara säga att här för det första är en boulding som är 35 så här är allt event ut i ändar och kanter och sånt kan det ska vara. Och tekniker är också över att utkänt när byggnaden är över blåna flyer för jag har direkt på Janus igen och inte säga något som helst. Jag skulle köra kartan från helt där. Och Karl snackar om tekniker inne till ösne. Jag kan bara lägga det ut av vår som Facebook eller några fjällmil morgon så ska vara. Det är för här om att det blir så ting som kör runt i byn och det passar inte. Men här säger att fingarna har vi höra ju något och så kanske kunde du slänga av laktas teknikerna ut. Jo, säkert. Det kunde jag. Men, och jag är för här med att det inte kommer långt till att vattnet var att det ska vara livet nu först i ögonen. Men nu är det för gång då det är all nöjt. Ja, och så var det också sagt att det är några fyrbildslösningar och det är alltid som man säger, det ska man nu inte bara lasta hetta börja i fyrt, det är för längt efter och badna ansingar tillbörden i Klaksvik var skärda avmarska i 50 bara så stort efter som sørste i 50 Men ta ju ut att komma till dessa här lösningar som blir lappalösningar tog att törven blir så stora och börjar i sätter allt in för att nökta ansingar törven. Kvar för tankar kvar gör det här? Alltså är det sort av vi gör det här och sats på det gånger? Är det tog att bli sån där kvar fyrbildslösning? Nej, alltså det som jag har upplevt för det är man rör att finna en lösning att det är bruk för ansing så mamman som ska komma bjöd att bara ska få ansing så mamman finna höll det. Och så
hoppas man att man också kött kan finna en värld lunch, men hur vuxet tyvärr att Florida att man fyrbeslussen är blinda värde och det som är också vi ska komma bort ifrån som är snö. Gröna att vars på Josa. Raclip. Ja, jag vill märka till det Ja, att man snackar ner med det pitchen ut och tull och splitta späkar och allt det där, men jag är så att zooma in och dyka ner och ta vägen till det som vi har. Hur fungerar det? Kan inte pedagogfällan visa att det är 30% av omsprung och hjälpa folk som får gjort starve att när två är till stittre. Det vill säga att vi där inte fast allt av folk ut att det står nu och det är mer en avbindning om att arbetsomkvar är alls inte något gott. Så och jag har alltid velat få ha faktiskt snack om det. Och vad gör det ju bättre som vi brukar att det står nu. Vi tror inte det. Ja, härför. Först och så vart att han. Det är faktiskt tror jag alltid vi ska komma bort från att det lappalösning vi har haft. Vi måste få ordentliga stolar. Så vi vill luka krön. Och så börjar vi snart nu. Ja, bara så kan. Ja, jag vill lucka säga att vi har fantastiskt starkt folk akkurat i Klaxska kommun som gör ett mäknar arbete. Akkurat det stölna som Raclip kommer vi vet inte ordentligt hur det är här i norra om man då Klaxvik eller där överhuvud. Det är pedagogfällan som gör kan. Ja. Men och så måste jag men ja, vänsterna alltså det är läge. Det är inte så att vi öppnar bara en fyrbeslutsbas på Oxvägna och det är inte godkänt. Vi till folk i omsättningen som kommer in och godkänna och sörja för att ta lever upp där visst standard, men det är inte något gott, det är det inte. Karl, så bara. Nej, jag ska ta hatten av för att kommunen verkligen har sett det som nu är stånd och har finnit projektera en badnagar som är harst tilltrångter. Det som einaste som jag ätlig sport har en fyrspårning till bant i samband med att ta i spärren blev sett röj, så var skriva i grönen att, och det kan vara att journalisterna skulle vara skrivt, men då skriver grönen att nu färre under projektera. Och tog sport är bant om badnagaren, men hvis projektet är klart så angår det försökt att vi sätta färre för att få lost ansiga trubbel. Ja, bara gör så. Jag kanske där vi väntar spårningen efter. Jag har bara goda erfarenheter med starsfolk och det man också säga att det är fullt kompetent folk som arbetar med Jakob och Bottnon. Men när man vänder åter till hinspåringen är det akut vi en mycket partner eller är äldre öde akut. Skulle vi det ha mer på äldre eller Bottnon? Är mal spela på spåringen. Ja, vi tar bara inte för för. Ja, det är ser akut. Vi är ja, vi är efterbadar så då baskar ett röj och ja, alltså det är ser akut. Ja, och här för först och så bara rätt. Jag sitter själv nu på en ung och vi fick sista fond att jag blev brukar nekomplats nästa. Den bättre till och just akuta att vi lukka halta det som och så sätta in till de äldre. Är du Jeremy arbetslösa? Bara. Så får jag stäcka där. Vi färre inte om man efter hästen vännen här, så vi stäcka av här. Jag har finnit en hittar spårning att rätt och jag har alltid att jag färre att leta innan dåra och rörslig höllna få fri. Men hesen spårning till jag så läs. Och han är till det kunnat och ta värd och sista vi gör hesen färn. Nägver tåsa om att bitcha badnagar och hakre jottan till stolnar också framväges. Men det är och tej och jag har valt att ansa så inom bötnon själva. Det är inte skatt här och här är inte till på till torra. Här var tid några vällyfte till torra. Och vi har varit badnafralsrottnon så det släpper inte att bruka det. Vi börjar här nere vid här bara. Jag skilte inte spåringen. Vi kommer att spyr om det är något vällyfte till dig som har valt att ansa efter så inom bötnon själva. Det vill säga att jag skulle ha inte bruk för att du lackar badnansingar gjöld och gör badnagarna bättre och ansingar till på en mer nöktande och så framvägs. Ett huskål kunde vara att tankkostnaden som det hever för ett badn av stånden är så föräldrarna få att han tjeckar till ampo och anna. Stå att lära löna för äldre för att ansätta sin egen badn? Ha? Du att lära löna för att äldre lön för att ansätta sin egen badn? Du kan kalla det också anna. Men är inte för att svära spåringen. Tyvärr. Raclip gör så väl? Ja, fantastiskt att ha bötten hemma så länge man kan visst hjälpa till. Och jag hade avgjort att det ösen skulle inte vara för ojämn mot till Fratras och Anna och det är också till på vi börjar mästring. Det är alltid gott att bötten kommer ut och socialisera sig och de vuxna i östen så absolut att skapa ett sånt och stort till på till det som vill gå hem med bötten. Jag tänker mötas och spela och som de spelas och alla spelas då till på.
Ja, jag hade madamma väl detta rätt som vi kom nu att mamma välja vara långt hemma vid botten. Det hade faktiskt väldigt gott. Hur man ska jag kan lova några till på det att vällyfte. Jag vet inte om decidera vällyfte, men jag är för öppen för affärer att hitta på vad man kan göra. Jag hade som är det önek till på som samkommer och energiera som är mamma kommer färre i. Nu säger bara mamma, men det är som oftast mamma som är i Barsel, men tror jag pappa. Men jag hade att Ulla AH värst och jag vill gärna ta sig när om det. Men jag vet inte några vällyfte än. Tarja. Jag hade ösnet här vid en spelstova, där jag var Ulla AH värst. Och jag hade att det går kunna vara nog så brött att det kunde inte bara vara det som hemmagängande. Det kunde förfra att det från Barsel till de äldre. Så att säga så det kanske också mera böt, mera föräldrar och som kunde socialisera sig samman. Karl? Nu har vi inte för sam pastor i början i 68 åren, men att det är absolut en spännande tanke och att det avlastar ju de kommunala ansträngningar till boende hvis folk väljer att passa den barn hemma så att det är något som vi tar vi kommer börja i att hitta väl på. Och här för Sören. Ja, det vi spelar så hade jag gått hos gott. Det är nu barngarna nu väl efter byggt så borde det också plats vi man kan bruka ganska. Ett spelstånd som är. Annars kommer man till alltså ett till på kartej kommer färd vid Sundbotten. Sundbotten själva. Och det andra kunde vara att pengarna som annars skulle ta till barngar kunde finnas så vi annars skulle ta barngar hvis vi gick barngar så fick det ut så kunde jag själv vaskar det för vet. Jag är färdig att tacka till kon fyra och i hästen omfärnon och höjta att det kommer vara standande ett litet bil. Tog det är så läs jag vet ha nöker efter som skulle hålla häsar stitcherövnar till så att det är nöker som har finche 3 sekund till att få sin boskap i jöknen. Og han første, han stendte klarer i hessen omfærnen til Barry Johnson Heinesen som stiller opp for Fakaflotjen, gjør så vel. God kveld, jeg heter Barry Johnson Heinesen, stiller opp for Fakaflotjen. Som borger frøys det om det ganger boen og vel. Tilflytingen økest og nekk fender rundt kommunen. Nekk var uiløver i Gjørdar og sast vel at boen er verskallene i gongt. Jeg tog altså nekk er i gongt i trobla vil vi. Knapplega börjar till dem så en ugrefstyr till en patnagar och så fyllest vägen ännu mer. Tadjörds offer. Jag saknar en portal som lyser och kommande verskatlaner här en tojaratlandshast. Fortsatt vi så med kaos som för förra en sjön stor skuld. Ja, nästan störst per uibygga i ödlen färg. Hända stövan vi bröjt om fakavlokten vald. Nekk, for vi tar som vi loikar om veldsvinno, i halt jeg vidt Klakska kommune, skal være røyer at jeg måtte drottningsne kvønte, utan å skammast av Vægras kommunen land. Om jeg er valgt inn, så får jeg gjøre meg besta for jeg borgeren for innlitt, og 1000 kjøm borgeren vi. Og jeg lover fortsatt litt, kinsamme vi arbeidene av tøynom skattegrønn. Takk for det. Ja, takk for det. Og han neste er at få året, han stiller opp for Kjølstøyre, og han heter Andreas. Tack för det, Sophie. Andreas Josefsen. Josefsen. Jag är 2 år gammal. Jag är gift vid år vid och jag tror på det samma. Jag är vindlösmäver. Så likte vindlömmar äckliga att hatt det hjärtan och ville viska för fyrtam allra bästa och karbon för vindarna här och stan. Jag är så klaxig vid stora K och tog liker att klaxig som är lika nära hjärtan så vinna. Jag vill att klaxig ska vara en bojor. Här är det gott att bygga till ödlom. Oavsett om man är ungkor och till uppbyggnaden tillkommer med familj eller kommer upp i arn. Oavsett om man har valt så här en vinnerve av land till eller sjön. Jag säger samma framåt till i vila över lite och i fälla och jag ända här vid öll föla att det är bruk för oss och vi är ju virt. Öll människor inte vara virt ung som gammal. Och monster ska arbeta vid viring för öll borgaren och lusta efter dem. Vi är ju tarra ombåan och få lite pasta tar pengar upp i händer. Hesa pengar ska brukas vid Chile och ska brukas så ta gagnar och nötlon. Det är gott väl fast vi stämmer på det sjösen. Gott väl åt som. Tack för det. Och det är så att vi har 4 folk som skulle ha varit i Hesson omfärnon så nu kommer vi till han 3. Han sätter upp för Fakaflotjen och han har inte så med hötta någon Kersval. Ja, jag har inte så med hötta någon. Jag är 3 år.
Nu fick jag bara 3 sekunder kvar så det var okej, det man så brukar rätt eller man ser det lite gång. Måste slåga var att så var det just och tas med att skriva ner det till oss som vi skulle halta till kappröra nästa. Att vi ska inte ruva ta gamla kapprarnäste nyer är det där byggt nytt. Vi ska också tänka på äger. Thomas han säger att de små felen skulle komma till kommunerna så kan han göra också lite med det halt inte. Vi skulle också tänka på dansen. Nu skulle vi tänka på att ungdomen nu Jackson är lucka så man ungdomen är öppna. Kanske nu tar det börja att göra vinnarlön 4,3 miljoner i en kajkante så kunde det kanske ge Maurik 4,3 miljoner här så vi kunde just ett diskotek, ett flott diskotek här som i Mittbyen här som ungdomaren kunde dansa till den lyse morgon. Och här förre tog in 3 sekund. Välj som hade så var det just. Och vi tackar Simon Fyre. Og ferda til den sørsta som hever finnes høve til at halta hesar her halt stotte røvnar i kvöld. Og han stiller opp for kjølstøyre, og han øyter Fritz Trøygård Dilsen. Kjørs vel. Et av mine hjertemalen høyrevokstjeneste. Det større sakene fra borgeren at det var en allutdant i høyrevokstø. Det ikke bare nåttarløvnen til østene eldre og edla gangfolk som har tørv av høsttjeneste. Det ofta folk som inte är färdas med bygdnar kvaltarumon. Men det må sättas etter, inte høyrevåknar jag finna. Och i lötning i høyrevåknar så avskipar att folk må bli av 5-6 telefonnummer. För jag finner en taxa som svärar och typiskt han ensamadler och körer via kö på flera timmar. Så det är folk som sättas etter och en värre så är det flera som färrar i bil avskaj det är ståla boja. Det må vara en stö, det ska vara 8 telefonnummer och hon ska svära allt dögnet runt. Och hon kan skipa turarna på bästa hått så att konfereras att det framtryckt. Och så ska det vara möjligt att göra till på utköring och annat. Det är en ettspårning, 4 dagar i början. Det blir till att Klaxvik och Byggnar och de i sjön är välskipa i hörvåkstjänst så folk kan känna strycken. Ja, här får du in så där. Tack för det, Fritz Trøygård Nilsen. Vi er nå kommet til det seneste evne i kvöld, og panelet vi velevnen en affær skiftet ut. Og hesaffær evne mentan, og først at få året Johanna Kristiansen, stiller opp for Folkeflotjen. Gjør vel. Takk. Det året mentan, det er ikke alltid så rævlig jævlige møteker i Norge. Vi har imiska mentan, og det kan avhenge av hver i landet vi og hver vikva, og hvordan vi nærmere hver vi Hoxa vi til dem som torra det ner, så som sannlig mentan. Så har blivit kallat mentna vika, så fink vi nok ikke det samme folket til tiltøysene, så mentan imisk fra folket til folk, og også her i byen. Og to skuld kunne være å definere hva det mentan i okkara boi, og hva det ikke vi kjenner okkara boi. Kommunen gjør nekken fel om gåa karmar, og hette godt, og særlig sterske vispillere så det sterske vindløy her i Norge. Og det er også nekva arbeid som vi gjørst åttan stål. Jeg husker om alt det adrenalere arbeid som vi gjørst, bare for bøtten og unge og eldre, særlig skjøter. Og året til jeg sier at ikke for vel av at andre for ytla, men det er også noe som ikke har gått karmer her i kommunen. Og her får jeg stekke til, her får du igjen. Vi tverrer videre til sambandsflotjen, og hesen som nå får året øyter Allan Larsen Gjersvall. Takk for det. Midten av løyve i kommunen rukt, og vi øyer nekk folk som de har selvbøy arbeid innan mynda. To en bolke etla fela som enn ikke har finnes nøktade omstøv. Sjonleggafela åtte at finnes bedre omstøv at viska under. At verkost og godt hus som vi enn ikke har finnes fotla nytte av er spinnerøye. Hette var et godt sted til sjonleggafela. Høyest vi bytja et størst mentna hus og atlan til sjonleggafela bare at bruka paddelen. Øystene og jeg utøyde fellen i byen at få samme sømte at viska under. Og her er et fela som ikke har
samma omstøv som Ödline, og det filmlagerfellet. Så vi alle at taka pengene fra Spjælelandet, og det en nøymøtans filmlagerfell. Vi Spjæleland. Takk for her for tøyen chat her. Så får vi til januarflasjen og Signild V. Johannesen Kjersvall. Takk for det. Mentan menneske og mentan samfellet. Rundvøtleren, virksomhet og fellesskaperen mentanen til hver en ønskelig menneske. Her har vi søgnast i 8 årene med forskerne og mentanernemndene, og spennende og djevende øk. Øker omvalgt og utbygd. Fotballsøtten skifter, og utan øker vikka og arbeider gjør det. Rennebreddene kommer vel avveis og skal etter atlandsandaliet og komme til sommer. Andre feler rundt i kommunene har finnet stål til omveldinger og vedlikehold. Her det selv vi har lagt arbeidsårske i. Hetta gjør at jeg kjenner åknarskap og arbeid. Små øker rundt bøyene skikka, standmynda vil på Lytsen, Hekan Vågstøyen og kvinnan ved Røyre. Hetta sannar perler vid øya. Støy lagt og nødja mentnarhus byrja å sutja smitt i bøyene. Og et hus som får samla okken øll, tvørst politiska og atonarlige hoksjon. Som samfella har vi tørva av en slukon stegi, her vi øll kjenner noen øyns, her høgter til loftet og vitt til vetja. Huset bæði folkslitt og habarslitt. Hetta vil jeg vite og januarforskning bytja vujarja. Mentan og et samfella og et folk og i framhaldande menning. Takk for. Ja, takk for Signild V. Johannesen. Og neste på året Anna-Maria Jasperstøtter Midtjord. Og du stittler opp for Kjølstør i Kjersvall. Ja. Klaksvik, Saman og Gaman og Olvara. Her skal være plass til ødel i Klaksvik kommune. Nekv og ikke utsatt i Norge, KOI trest støttene ødelig vel ombøy. Og det sera døylig. Men det også de som ikke har AH og utsatt. De som dette i midtelen, som ikke passer ujenda kassan, mangler karmer. Hva det kunne utfoldes. Tøy skulle vi øysene ræfesta nekvmår, sjånløyk, tånløyk og list som holdt, for å få seg unge inn og et mennende omkvarv. Takk for. Ja, takk for det. Vi tar av å gjøre til den neste, og han heter Jekvan Andreas Johansen, stiller opp for Kjøvelte. Kjørsvall. Takk for det. I Klaksvik vi alle mentanar bærere, eller mentanar skapere. Og han sier vi tar som arbeidstøy eller frytøy. Vi som bygger her imisk, og har imisk fætene av først her kiloi eller ikke. Det kan vi først være trobult å få kilo av. Som om på for nødja tøyme til liste vil jeg arbeide for at trykja at kil kommer av, og at kil og tøy som Klaksvik kommune skal være av vekkene sine borgere. Som ekkeløyere i kommunene kjenner jeg til som at vi er finne et fellagssted. Som vi mynta til nødja ratje i Klaksvik kommune. Her som ratje kunne vi trykja gå an bor vi at Klaksvik kommune en så vennjæren til nødja 6-årslinjen hever en atlan og hever et mal. Klaksvik kommune skal gjøre sine første mentene atlan, og hun skal være kjølfest i en iverskibar kommune i atlan, som øysene verer i første av søgneslære kommunene. Derfor trykja vi 5200 borgere i kommunene kunne være gåer og stolte viløygere som spiller hver annan gåer. Ja, her får tøyen. Takk for det. Bare lyder sin framsøkt Kjersvall. Takk for det. Jeg har ikke så rævlig enn jeg forstand på mentan, og jeg minner då jeg sitter året på hva mentan Men alt skal jeg lova deg om. Jeg slipper jeg inn, så skulle mine dyr være åpner da det kommer å spørre. Takk for det. Ja, så færer vi at røyna at få omkring reien traborsur Øtlandheim og mange ting som ble nevnt i hesson omferden. I halte at i Øtlandføren så då jeg suttja at det en avvis reie trabor og at hit halta, eller nøker halta, at avvis øke at trurskilt. Til dømes så var det nevnt at Sjønlagerfellet ikke noe gøyere omstøver. Tonlageromstøvner kanskje ikke helt gøyere. Vi har finnet en hittjere spørning med landet om en nødjan musikkskole. Og så halte jeg med også høre at innenfor utrottene så var det filmløyker og akkurat annet som også ble nevnt. Alt dette her, som tid nevner, koster penger.
Så nu får jag tid och kan spårningen att av öllnes ner som är blivit nämnt i kväll, alla ser huskotten som det här. Politiker är räfästing först och främst. Kvärt har största tydning. Börjar vi här, Johan. Jag har alltid det största tydning till att vi får in och sätta vad inte vi som kommuner innanför mentan. Jag har alltid inte att det är några mentan, alltså några skipa av mentan politiker. Inte som med då jag såg på sig. Så för jag finner det och hur mentan ner som man först. Ja, att man måste definiera vad det är som vi inte i boinen jocken, vad ska vara mentan. Vad för planer har vi alltså vad är också inte vad vill jag vi definiera som klasskaburet. Allan, du nämnde flera ökje här. Kvart om du blev Valter nu och fick du blev Valter in och så var så vidare nu måste du sätta du släpper sätta 8 gånger. Jag kom alltså 35 år så jag kom här på. Ja. Och Sjönlägerfällan. Här var vi ju. Döttermor och svia mamma och då vet. Det blir kastat runt. Nu får vi gott något. Men nu allt gott. Men det har inte omstå att komma in nu. Nej. Så Sjönlägerfällan är det årliga. Ja. Ja, Signe. Ja, nu gör jag av givna omstånd känner jag ölla väl till människor och Klaxvik och Norrland. Och vi som i kommunen har alltid varit en god dialog med öll större och smarre fälla och utsatta och AHA-fälla. Och som nu tackar Sjönlägerfällan. Så vi har varit eller det vi och i styrelsen som är om några människor så. Det har vi från början nu och det har vi teckna och innehåll och det har alla nu George Groy om att det så fällen ska inte bygga för husen. Det huset ska ha vara sånt haparsligt och sen det ganska fort. Men att helt bara bruka till andra toy och toy har vi lusta och vi är känt att här är kan också bättre och det har finns ju hjärtan till att göra omsönar bättre till att bjälva och göra och friskikt och till här branschen. Så i munnen har vi intryck av att det är nökt till det. Om det kan bli mer till människan som kommer, det kan inte alltid kaffe. Det kan vara att onkel släpper in postchattlaren. Så vi tar som att göra verande omstöver så Sjönlägerfällan bättre helt än att göra dem och nutcha omstöver. Vi gör verande bostad, men tar paddlar som är vara en ölla framtider och gå omstå. Ja, Anna-Maria. Ja, jag är forskvinna i Klaxvik Sjönlägerfällan. Och då släppte du inte att ta sig för lunchen. Nej, ursäkta. Men vi kommande som är vi fyra på 4 Sjönlägerfällan vi våra människor och så bor inte i Klaxvik. Här är vi vissten i Klaxvik Sjönlägerfällan i flera år. Tror jag alltid att vi må lyckas som få en dialog igång här. Och andra på och kan komma in. Ja, men och till på kan få en alert via Sjönlägerfällan. Men det är inte lunchen. Nej, Sjönlägerfällan väl så om på här kommunen och avskan så görs väl. Ja, ta färre vi då. Vi där snackar om det och vi måste finna en lösning. Men så ska lösningen sägas. Ja, vi där finns ju fortsättning. Vi har alltid haft gott samstarv i kommunen. Och vi dröjnar virkelig göra gott på skjut här som vi har. Ja, jag kan Andreas du tar sig om att man är färdig att finna ett felakstev och så framvägs. Men det är alltid plats för att göra imest och det är näck blivit nämnt i kväll och mentarna är risa störst. Ja, jag också som en nämnt att när vi tar som mentarna så fäller ju mentarna om allt som vi gör och det handlar just om vinnelöv. Och tar vi tar som mentarna som flytjarlöv så har vi en par som är en kappingarparster och en som inte är en kappingarparster. Och jag vill gärna ta hatten på att vara en parster som inte är kappingarelement i flytjaren Jakob. Och här också är att det är väldigt viktigt för Klaxvik kommun nättivisa mättnaratlandet som är nämnt i Janne. Att vi får kjölfest vad är det egentligen vi vill och just nu här. Vi tar emot kraften som vi har. Så vi all 5200 kunna gott bli näck bättre vilagare och som vi visste till att vänjan jag nu är hur finns ju ett nytt liv att fungera som vi alla snackar om sextrusliv. Vi har aning hur sexlig spalte, men nu söker vi en mentalitet som har helt kaj högt upp i sista 5 åren. Och vad är det här för något? Är det en lust vi kan bruka Klaxvik kommun? Jag menar ja. Jag vill ha en atlan och sätta någon mål innanför mentarna rötje. Så det snarare att vi kommer tattar upp av borgarna och i dialog med borgarna skapa en mentarna atlan så att de kan följa en oknarskap till lösning. Och ta som karmarna så är det så väldigt spännande att vi får ett mentnarhus vid framman. Men det som är så viktigt det är hur är vi till dagliga löven och i mentarna fällorna. Och
Nu är jag på för Norge och tonlagarfälla här omkring Halmstad. Och vi har hört alltså från öron mentna fällon att det kunde gott huxa så här att Karman Rosen Örvose och det säger syndrom att det inte alltid nog bara vi en stor och flott byggning. Vi måste ha ett hem. Bara du säger tunna dyr alltid som man säger öppnar. Och här du mer lätt att säga att det ska det göra Johan göra. Nej, jag har nekvat rätt. Ja. Det är något som ofta blir glömt. Och vi kommer ut här till att jag släpper att tracka inom det här norr. Så är det tre ting som är 100% för att kalla in och ta ut i skjutaner. Här vi skulle finna ett öke, här vi kunde hålla lever och bygga till tingene som skjutarna innanför gera. Norge Bjärskafela har vi skjutja lunge efter hjälp eller efter karmon. Och det är en stor parster av åkara söve att vi män har silt och vi har bruk för hjälp av. Jag har bruk för det tvärfer och en vi syska. Det har jag också kallat in. Och så är det bara till hela jag har kontaktat jag spelar så hellre att jag öjer bara än så skundar man. Men det kostar ut det ganska medeltal för en badaplats knappt 400 kronor månaden. Tänker vi till att gånga här uppe i 12 så räknar man kött att till dorst. Då här huxar är att bada och göra det kunna få så med trader som utsätter felen i hava. Jag vill ha ett x antal 200-300 kronor ish året. Så badar vi kakenummer så bara ligger här och det ska inte kunna tack för det. Så är det Johanna och så för signalt år och så har vi ju att tacka en hitchara spårning arm runt det omfär ja men Johanna gör så väl och så signalt att han. Ja, jag också nu nämnde han tonliska skolan. Ja. Han mer vidan det är blev han sparade veck och i mentnar hos någon. Och I hade tagit vi för under nästa skola så vi var nöjda att ta han vill. Tog jag så får man också sammanfinna tonligen och skolan. Ja, signalt Göran. Ja, jag vill först säga att vi är så väl sikna i Norge som öja som jag fast som tar initiativ till tilltök och mentnar tilltök och fällskaper. Men också vi har det återvändande i Klaksvik och är såna för helt onkel nämnde ombord att mentan fyllsnäck och Klaksvik allt mentan. Men jag kan bara lucka upp så att det går att jag fortsätter att kommunen av intog på 25 miljoner så är mentan 4% och det halt är en ära att vi får så näck för 4% att allt tas om det. Tack för det. Ja, det är hesen spårningen om musikskolan. Han kom in till kväll. Nutcher musikskole är inte nämnter vi ögon åre och i hesen välströje vill hesen hitcharen eller väljaren vara vi. Och Brunaliga var atlanen att han skulle vara pastor av Nutcha mentanarhus någon, men av till sittande samgångar ville det krossa en bojrasal in i mentanarhuset så var det inte plats för musikskolan. Spårningen är när kunde vi vanta och en Nutcha musikskola och det är till skulle svära på och hesen svära hesen väljaren på. När kan hesen väljaren vanta sig en Nutcha musikskola? Johanna? Ja, jag också säger att nästa bitch i skolan ska han det nu. Ja, och när blir det så det? Ja, hvis vi kommer till så blir det sett rättligt kött gång. Hur ska det budgeteras? Allan Larsen, hur ser du på musikskolan? Jag ser det samma. Nästa bitch och vi alla kommer att bitch liv. Bojna vi. Ja, signalt. Ja, jag vill först säga att Klaksvik musikskolan han blev inte sparat bort ur mentnar hos någon. Vi var flera år i dialog vid musikskolan och kom till att så att jag inte hade hoa huset som känns omstånd. Och jag sitter själv och nämnde nu för Klaksvik skola och jag hade vid en gående dialog. Akkurat nu sitter vi och gör tekniker vid inrätta gamla verande skolan nu. Och faktiskt vi är lärare och nämnde den här. Och sen är huset eller bygger vi här. Men vi får göra allt för att jag kunde bruka omsönder här. Och hvis det heter ikke nøktende, så som det er øyne vi og en og tre bedste av Klaksvik skolen. Så tog det grøysen under vi at ta vi i skolen? Ja. Ja. Ja, nu har vi ikke øyne innlitt i akkurat tonlist av skolen, men som min ombøyen har nevnt, jeg var der faktisk ser fornuftigt, det gjør det på den måten. Ja, to atler der inne i bøyreien, så du måste i ødlom for dem. Ja, jeg tar ikke alltid som småvån. Jeg vil gjerne si alt til ødel, men ganske. Ja, jeg kan Andreas. Ja, så hvis det er et heskande mål at musikskolen blir en parster av hesten her
ska man säga byggningene, så det väldigt spännande halde jag. Men jag hade ju också samståndet att vi som kommuner må färra in och ställa sin krav till musikskolan. Så snarare vi söker åter till, vad ska man säga, åter tonlagarlöven i norra, att vi har haft en musikskola nu i 34 år. Tonlagarlöven har bruk för att onker ser okon och skapar hem till okon och gärna vi en tatt samarbete vid musikskolan. Bara lite sen. Vi har blockflöjter celler, vi liner allt möjligt gott in i okon och jagnarne. Vi har vi anknytt att det här är skola och jag måste säga att omstövnar chat om här nere är alltså inte gå här. Men det jag ser förnuftigt att som cykeln säger alltid att tekniker är born och det har en gående dialog. Så jag hade det här att han dialogen ska bara hålla fram så att när vi ser man kommer fram till ett superslut. Ja, det är ju som om att en musikskola ligger i Ötlundfören inte så längt bortre. Jag får tacka till kom 64 hetta åreskifte om mentan och tack för ikväll. För att det kommer vara standande i en löte. Det är så löjes att vi är kommet av mål vi har som Valfundur någon. 3 och 4 välämne om jag har talt rätt har haft år i kväll och det är ju ett välämne som ställer upp till väl och i Klaksvíkar kommuner och till kommuner väl som alltså väder torsdagen. Och vi får tacka för okon och önska dig ett gott kväll och ett gott vikeskifte. Och vi enda vi har synja första örende av Tjausansnon och är en min mikrofon blir slökt så får jag fortälla dig att tickar mikrofoner vara slöktar så att de kunde roliga synja vi. Tack för i kväll. Tu alfagra land mot mun døyrasta og vetre soran kvutta somre vi lag. Tu tekur med æter så tatt ut og faun. Tid åtjar som ätar, god signe tjänavn. Som en tikkum gau, ta tar tikkum sau. Ja, god signe färjar mot land.